Hej och välkomna till förbundsprogrammet Sverige Live här på Vision Sverige. Det är måndag kväll och vi sänder från studion i Stockholm. Den här kvällen kommer vara lite annorlunda än vad ni är vana vid. Oftast i det här formatet så brukar vi bjuda in en eller flera gäster till studion som får berätta lite om vad Jesus har gjort i deras liv och samtidigt ta chansen då att bjuda in er som tittar att skriva in med era bönämnen eller de bönämnen som ni har runt omkring er. Ikväll så har vi ett lite annat fokus med tanke på att vi har möjligheten att se tillbaka nu på ungefär ett år med en programserie som har gått här på Vision Sverige som heter Hotspot. En programserie som har en utblick som är mer samhällsbärande och vi undersöker lite vad som händer runt omkring oss i samhället och som har fallit väldigt väl ut. Flera av de programmen som har gått här på Vision Sverige har flera tusen visningar, vilket har varit jättespännande. Och vi kommer att under kvällens gång återkomma dels till de personer som har varit med i de här olika programmen för att ge sin syn på skenen i samhället. Men vi kommer framförallt också med oss i studion ha Marco Strömberg som är programledare i den här programserien. Som kommer berätta lite om hur de här programmen kom till. Och kanske också teckna lite en bild framåt, vad han förväntar sig för kyrkan i Sverige och så vidare. Men vi är jätteglada att ni är med oss och tittar ikväll. Och jag vill som alltid uppmuntra er till att skicka in era bönämnen. Vi har avsatt tid sent ikväll på sluttampen av det här programmet för att gå igenom allas bönämnen. Vi vill se till att alla ni som har någonting som ligger på ert hjärta, se till att vi ber för det och att vi ropar till Gud om att han ska gripa in i er situation. Och även sånt som kanske kommer upp som ni kommer att tänka på under resans gång här under kvällen. När vi pratar om de här olika ämnena. Om det är någonting som rör vid ditt hjärta så var frimodig och skriv ett bönämne som du tycker att vi ska be om utifrån det också. Men som sagt, vi ser fram emot en spännande och intressant kväll tillsammans. Med många gäster och många spännande inspel. Så att vi ses snart och då kommer vi ha med oss Marco Strömberg i studion. Men först har vi en sång. Då hälsar jag välkommen till Marco Strömberg. Välkommen Marco. Tack så mycket Jakob. Du är ju van vid att sitta på andra sidan i den här studion. Ja, eller? Det känns faktiskt lite ovanligt att sitta på den här sidan. Jag har ju suttit några gånger här. Men det känns lite konstigt att inte sitta där du sitter. Men jag tror att det är en bra grej för vi har mycket frågor att ställa ikväll. Ja. Det är ju så här, att, och jag antydde redan i början av sändningen, att du har ju dragit igång något som kallas för Hotspot. Och Hotspot har ju blivit något väldigt häftigt kan man säga, när man tittar nu på hur många som tittar och de program som har blivit och så vidare. Men ska vi gå tillbaka och börja med två saker. Mm. Vill du bara berätta lite kort för de tittare som kanske inte har sett dig tidigare, bara kort vem du är? Marco Strömberg, bor i Stockholm, urinvånare från den här stan. Gift med Anna, vi har tre pojkar som alla är tonåringar. Eller den äldsta blev faktiskt 20 nu så han är inte tonåring längre. Jobbat som pastor tidigare i Stockholm, i Södermalmskyrkan. Och sen är också grundare för en organisation som heter Focus Business School. Vi var nämligen missionärer i 5 år i Asien, i Myanmar, där de här hemskheterna sker just nu då. Mm. Där såg vi ett stort behov av att hjälpa folk ut ur fattigdom. Så vi hjälpte folk att ha företag. Och sen utifrån de behov vi såg så skrev ett material om hur man driver företag och så. Jag är också tidigare utbildad civilekonom. Och det har växt idag så att vi finns på 4 kontinenter, ungefär 30-tal länder. Så det är vad jag ägnar mest tid åt, att då jobba med Focus Business School, då, entreprenörsskolan. Så det vi pratar om nu om Hotspot, det är egentligen en liten sidogrej för dig? Som ja, det stämmer det. Ja. Som har blivit till under coronatider. Ja, men vad spännande. Kan vi inte bara ta det direkt? Mm. Hur kom det sig, och jag sa ju här i början att det håller på ett år. Därför det känns som det håller på ett år. Mm. Men det har egentligen, du har inte gjort det här mer än 5 månader, som ett halvår egentligen. Precis. Vilket är fantastiskt. Hur började det, Marco? Vad var tanken, vad var upprinnelsen till det här? Egentligen upprinnelsen är jag som kristen har bett mycket för Sverige idag. Så att jag har bett mycket för det här landet, känt mig bekymrad för mycket saker som händer. Och en dag frågade Gud, varför tänker folk som tänker i det här landet? För jag tycker på vissa sätt det liksom är så, för mig, väldigt skruvat. Och då upplevde jag att Gud visade mig att problemet sitter på universiteten.
Det är därifrån, det är liksom källan till hela tänket i landet. Och då började jag studera postmodernismen. Jag upplevde att Gud ledde mig att studera postmodernismen. Och då föll liksom alla bitar på plats för mig. Jag började verkligen förstå min tid. Varför folk tänker som de tänker. Och det gav mig man ska säga, en förmåga att analysera trenderna. Och så jag pratade med då Gaudat som är då ansvarig för Vision Sverige. Alltså det borde vara ett samhällsprogram där man analyserar olika trender och så i samhället. Och ja, det var väl bra, sa han då. Men så blev det inget mer av det. Och så pratade vi med Världen idag, så att ni borde göra ett sånt här program då. Och de sa, ja men det ska ju du vara den som leder det här programmet. Jag sa, nej men jag har inte tid för det. Jag får ta någon annan som är bättre på det än vad jag är. Du ville bara att det skulle göras. Jag ville bara att det skulle göras. Jag hade absolut inga tankar på att jag skulle göra det. Det fanns inte överhuvudtaget på kartan, utan att det skulle göras. Och sen plötsligt så blev det så att jag tror för tredje gången när jag nämnde det för Gaudat och sen för Världen idag så sa de, ja men det är du som ska göra. Så, och så var det corona, jag tänkte, ah, men nu har vi tid, jag gör det i de här programmen då. Och så blev det då av dem. Hade Vision Sverige gjort något liknande förut? Eller var det en ny grej även för kanalen? Ja, helt ny för Vision Sverige. Mm. Och jag vet inte om Världen idag heller har gjort något sånt här program. Men jag tror inte det. Men jag kan inte svära på det. Och när du tog avstamp i postmodernismen. Mm. Men sen så, när jag tittar på vilka program som spelats in, så är det en väldigt bredd på olika ämnen. Hur var det naturligt sen att leta vidare och fortsätta nysta i de här olika ämnena? Och hur kom du fram till att det var just de här ämnena som skulle vara med? Nej, men när jag väl bestämde mig att jag skulle ta ansvaret och göra det här programmen, så satte jag mig ner och så skrev jag på min dator och så skrev jag liksom varför man ska ha programmet och vilket behov skulle det fylla. Och sen så gjorde jag en sån här en tabell bara och så började jag fylla i ämnen. Jag vet inte hur länge jag höll på, alltså, men jag fick 40 ämnen liksom inom 45 minuter. Så det finns egentligen ämnen kvar som du ja, vill göra som inte gjorde än? Massor med ämnen. Ja, och kul. Så att jag fick typ, vad var det, för 1,5 år framåt program liksom. På 45 minuter, så att det är bara att beta av nu. Ja, vad skönt. Mm. Då vet vi att det kommer fler program också. I så fall. Precis, precis. Och de här personerna som har medverkat, vissa har ju varit med på flera program. Hur har du lärt känna dem? Är det här personer som du har känt sedan tidigare? Den person som jag först pratade med att komma hit, det är Torbjörn Aronsson. Mm. Och Torbjörn har jag känt lite grann de sista åren då, från trosrörelsen då. Så jag tyckte det var väldigt naturligt att prata med Torbjörn, och Torbjörn tände på det här. Och Torbjörn Aronsson är ju då, han rör sig i den akademiska världen, är forskare, har doktorerat i statsvetenskap, är professor i kyrkohistoria. Så då pratade jag med Torbjörn och vi började skissa på ämnen, och Torbjörn sa, men du ska ta det här Kristus och kulturen, sa han. Den är bra att börja med. Så då bestämde vi det, så vi körde de tre ämnena. Stefan Gustafsson har jag liksom från och till mött. Han var på Stockholms universitet när jag pluggade där. Mm. Och då hade han, det var en kväll, och det var en satanist som hade bjudit in honom att debattera med honom om satanismen. Okay. Och vi satt i ett kårhus och det var fullständigt packat till sista plats. Alltså. Folk stod längs väggarna och jag blev väldigt imponerad av Stefans intellektuella förmåga. Då. Jag kom och skjutsade hem honom. Och så tänkte jag, men Stefan vill jag också ha. Och sen, jag kommer inte ihåg, jag kom på Per Evert då. Men honom tog jag in och sen så började jag fråga dem, men vilka tror ni kan göra duktig på det här ämnet, långa marscher med institutionerna och så vidare och så vidare. Då började de rekommendera Johan Sundén som kom hit och gjorde tre program med Johan Sundén. Och sen har jag varit lite i kontakt med Johan Westerholm sista åren, ibland bara ringt honom och pratat med honom. Bara tankar jag gått omkring och tänkt och frågat honom då, så att då han svarat telefon så vi pratade lite grann. Så att vi har inte egentligen känt varandra så värst mycket, men jag har pratat ett par tre gånger då. Jag får ju känslan att det här är ett ämne som är väldigt viktigt för dig personligen, som du går igång på. Mm. Varför är det här så viktigt? Det finns ju många aspekter av
samhället som man skulle kunna prata om. Mm. Men just den här aspekten, den politiska dimensionen och den kulturella, filosofiska dimensionen är någonting som du ändå har tagit till dig väldigt starkt. Mm. Vad är det som tror du som kickar igång någonting så starkt inom dig när det gäller det här? Nej, men alltså dels talar ju Bibeln om att vi ska inte anpassa för den tidsålders väsen, säger en gamla översättning, alltså tidsandan. Att kristenheten är alltid en motkultur på ett sätt. Så det har funnits tider då kristendomen varit kulturen, som på medeltiden och så. Men det finns ändå någonting även under den tiden av tidsanda som egentligen de genuina troende alltid liksom ska stå vid sidan om ifrån. Va? Som Jesus kallar, ni är i världen men inte av världen. Och sen så tror jag liksom, idag är ju inte religion som framförallt människor då fångas av, utan det är filosofi. Man fångas med samma iver. Alltså bara kolla hela den här woke-kulturen som man kallar det. Klimat, antirasism eller vad det nu är för någonting. Alltså det är människor lika gripna som man är gripen i en religion när man är väldigt hängiven den. Så du menar att organiserad religion har lämnat ett vakuum och de här rörelsen går in och fyller upp det vakuumet som har blivit? Precis. Och nu ska jag få lite filosofiskt då. Så Fredrik Nietzsche som sa att Gud är död. Mm. Han sa ju inte att tanken på Gud är död på det sättet. Utan han menade att det finns inga vakuum. Så att när religionen inte har samma plats i samhället så kommer det fyllas av någonting annat istället. Och det är väldigt sant. Va? Mm. Så att för en del blev det socialism och det blev evolutionslära och andra saker man hängav sig åt. För i grund och botten är människan en religiös varelse. Så har du inte Gud och Jesus så har du en annan religion, eller har du inte det så har du något annat som du hänger dig åt. För att du har ett trosystem som du lever för. Va? Och jag tror att här, om vi liksom tar ett bibliskt perspektiv, så tror jag liksom att här finns det Jesus talar om och Paulus talar om villoandar, villoläror. Mm. Att det finns läror som försöker liksom skapa ett helt universum, hur allting är beskaffat. Och vad man ska leva för och ge sig till. Va? Och här behöver vi kristna liksom genomskåda det här. Och visa på det här, det systemet som är världen, dess brister. Va? Men har det inte alltid, under alla tider, funnits villolärare som konkurrerar med den sanna tron? Så är det. Och man måste alltid vara på något sätt hålla ögonen öppna. Absolut. Men menar du ändå att det finns något som gör den här tiden speciell jämfört med tidigare generationers upplevelser i Sverige till exempel? Jag tror att idag så är kommunikation så viktigt. Vi lever ju, förut levde man i små byar och där fanns ju liksom en väldigt stark social kontroll. Idag talar man ju om global village, va? Talar man ju på 80-talet. Och det finns liksom flera spektrum med global village. Alltså inte bara att vi handlar med varandra, utan informationsflödet är som en global village. Mm. Att människan har behov att hålla ihop. Att ha en konsensus. Att komma överens om någonting. Mm. Och idag har du det här olika. Framförallt är det väldigt starkt den liberala överideologin. Mm. Den vill liksom ta religionens plats nu och ersätta det med olika doktriner. Det har sina egna hädelselagar. Du får inte säga vissa saker som är liksom tabu. Va? Och så vissa saker du ska hänge dig åt, vissa saker du ska tro, och så pumpas det här ut i informationsflödet idag. Sen har vi internet, så det är väldigt mycket röster, va? Men det är en väldig kamp nu om vi verkligen ska vara ett pluralistiskt samhälle, eller om vi ska ha vissa saker vi ska förenas kring. Så här måste vi tro, det här som förenar oss, det här som håller ihop oss. Va? Och där tror jag liksom religionen är en konkurrens med den här ateistiska ideologin. Ja, ibland kan jag få känslan av att vi tänker någonstans att det naturliga är frihet. Frihet att tänka som man vill, tala som man vill. Samtidigt när jag ser på det lilla jag kan om historien så verkar det som att det naturliga, normala har varit att en överhet ändå vill klanka ner på allt sånt. Och att det kanske är de här senaste 100 åren som vi har upplevt av frihet som är en outlier, som är det ovanliga. Hur borde vi som kristna egentligen tänka när det gäller en situation där vi kanske löper risk att bli mer förföljda? Vi har ju sett till exempel att en av de sakerna som gjorde att kristendom gick fram så starkt under romarna var att de var så pass öppna ändå för att på ett sätt vända andra kinden till.
Och även samma sak under digerdöden och liknande, att man var beredd att offra sig på ett helt annat sätt. Finns det en aspekt att vi kristna behöver offra oss i den här samhällsdebatten, och var behöver vi annars ta en fight? Nej, men så, alltså det naturliga är, våran mästare Jesus Kristus gick ju, precis för att påsk, han gick ju via Dolorosa, smärtornas väg. Va? Vi pratar inte mycket om det som protestanter, men det ligger ju någonting väldigt sant i, alltså smärtans väg. Va? Att han tog sitt kors, dog för oss, och han säger att var en som ska följa honom ska också ta på sig sitt kors. Alltså att leva ett osjälviskt liv, att leva ett liv av mod, följa honom, men det är också bara att stå för någonting. Så att kristna har ju alltid i alla tider stått för någonting, de äkta troende så att säga. Och jag tror att i våran tid måste vi också stå för någonting. Vi löper inte risk att bli kastade i fängelse i Sverige eller bli ihjälslagna och liknande. Va? Utan vad vi på vår höjd kan råka ut för är att folk inte hälsar på oss på gatan. Va? Grannen inte hälsar på oss, eller släkten inte vill prata med oss, eller vi blir uthängd tidning och liknande. Va? Alltså det sociala straffet är en väldigt stark rädsla. Det är klart det kan påverka vårt arbete, om vi blir anställda eller inte. Så där. Det är klart det finns ju de aspekterna också. Då. Men jag tror att överlag har vi kristna blivit väldigt, väldigt bekväma och väldigt, väldigt rädda av oss. Och jag tror att mod är någonting vi behöver plocka upp. Alltså det är en kristen dygd. De första som kommer bli dömda till helvetet i Uppenbarelseboken står det att det är de fega som blir kastade i Gehenna. Alltså en egenskap av feghet är någonting som inte Gud gillar. Va? Utan mod är kopplat med rättfärdighet och sanning. Ja, det är så intressant att det verkar som att man är så rädd för att vara dömande som kyrka. Det känns som att samhället runt omkring oss har nästan blivit mer kristuslikt än kyrkan själv. I det att man fokuserar så otroligt på det här att göra gott och en hög bekännelse. Som gör att kyrkan nästan ställs offside och blir rädd för att tala klarspråk. Därför att man är rädd för att då kommer vi inte vara så som en kyrka borde vara. Precis. Eller vad tänker du? Nej, men jag tänker också att det här är ett tecken på ett postkristet samhälle. Alltså ett samhälle som på ett sätt officiellt säger att man lever kristendomen, men lever i ett oerhört starkt kristet arv. Och där är ju då medkänsla är ju en av de starkaste dragen som präglar en enskild kristen och en kyrka och ett kristet samhälle. Att man ska värna om de svaga. Alltså Bibeln upphöjer ju inte eliten. Bibeln sätter ju liksom den svagaste människan i centrum, Kristofos syndare, vi ska tänka på en fattig och så vidare. Så att liksom, på ett sätt, vi talar om att man har offerroll, offerkult och så vidare, men kristendomen är faktiskt väldigt fokuserad på den svaga och medkänslan. Så det är ju någonting man har tagit med sig i ett tänk, men man har fyllt det med nya innehåll. Och där kan då vi bli utmanade som kyrka, som du säger, att om vi säger att vi drar en linje kring äktenskapet, gäller bara det heterosexuella, man och kvinna och så vidare. Att då säga att ni är inte kärleksfulla, ni är dömande och så vidare. Och då backar vi. Ja. Men vi måste komma ihåg att Jesus var full av nåd och sanning. Du kan inte ta det ena eller det andra, utan du behöver kombinationen. Va? Jesus sa att ni skulle känna att sanningen ska göra oss fria. Så sanningsbegreppet är ett väldigt starkt begrepp i kristendomen. Både objektivitet, moraliskt och på andra sätt, att det finns en sanning. Så att jag tror att här måste vi inte låta oss luras. Va? Därför att med det här trycket när vi säger saker som man kanske tycker kan vara lite hårt eller liksom väldigt kategoriskt och vidare. Att om inte vi står för bibliska principer så försvinner vi. Va? Och det här är dagens förföljelse som vi måste stå. Inte att vi ska vara hårda, men att vi kanske säger att vi tror på det här. Speciellt i en postmodern värld där det inte finns någon sanning, utan allting handlar om att förverkliga sig själv, eller det är gruppens makt, eller ditt eget narrativ och så vidare. Att det här är liksom de konfrontation vi måste ta i våran tid. Jag tänker på Jesus fick väldigt mycket feedback väldigt fort från många grupper. Många var väldigt arga när Jesus gjorde under, när Jesus framhävde sin gudomlighet och liknande. Och framförallt gruppen fariseer och sadduceer. Vilka tror du 2021 i Sverige representerar fariseerna? Jag skulle säga att de som representerar, det är de självgoda var ju fariseerna, de var ju självgoda.
Och de som idag är självgoda och dömer ut och säger att vi är de goda. Ni är sexister, ni är islamofober. Alltså man har väldigt hårda ord, inte ens lyssna på vad man har att säga. Men väldigt, väldigt kategoriska. De är dagens fariseer faktiskt. Som upphöjer sig som godhetens tjänare och godhetens fästen. De är värst. Och Jesus sa ju det också, att den här farisén som kom och slog sig på bröstet. Tack att jag inte är som den där. Va? Och den andra sa att förlåt mig arma stackars syndare. Liksom. Den personen som var förkrossad var mer rättfärdig än som slog sig på bröstet. Så att jag skulle säga att den farisistiska anden idag är de som förhäver sig i vårt samhälle idag. Men om man tänker att Jesus ändå var beredd att använda ganska tuffa ordalag mot fariseerna. Tycker du att det finns utrymme för ett annat tonläge från kyrkan mot sådana strömningar i samhället? För att exponera det? Eller hur borde kyrkan tala i offentligheten? För kyrkan i dagsläget är ju väldigt snäll. Mm. Väldigt, väldigt snäll. Och vi pratar igenom att vi står på de svaga sida, vilket är helt rätt. Det är ju, Bibeln säger det också. Men det känns som att den sidan av Jesus där han ändå sa att ni är huggormars yngel och huggormsyngel och ni som vitkalkade gravar och liknande. Var tycker du att kyrkan ska tala med den rösten nu för tiden? Alltså jag tror att man ska vara lite försiktig kanske och tala till den politiska världen med de olagen. Därför att ska man vara väldigt frimodig måste man också vara väldigt säker på det man säger. Va? Kanske inte man ska ha så hårda ord, men man kanske ska vara våga mer säga det man tycker. Alltså det vi, att gå utanför det vi kallar för åsiktskorridorer. Och det tror jag att vi gör exempelvis nu med programmet Hotspot. Vi tar upp känsliga ämnen. Vi säger saker och ting, inte med en hård ton när vi pratar om saker och ting. Men bara att säga ut vissa saker gör ju att liksom det bara slår gnistor. Och jag bodde 5 år i Myanmar. Och vi trivs otroligt, otroligt bra. Och efter 5 år skulle vi komma hem därför att det var planen, det fanns en 5-årsregel med Skatteverket och så vidare. Och jag kände så att jag vill inte egentligen hem. Jag ser fram emot en sak, träffa släkt och vänner. Men det finns en sak som jag känner att jag verkligen bävar för. Och jag känner så här, jag vill inte Sverige. Och det var åsiktskorridoren. Och nu menar jag inte bara politiskt, utan taget i det svenska umgänget. Man ska vara på ett visst sätt. Man ska liksom tonlägen, beteenden, vad man säger och inte säger. Så det finns väldigt, man kommer utanför, ja men det var klumpigt och så vidare. Det hade jag väldigt svårt för. Så det här är liksom inte bara politiskt, det här är ett kulturellt i Sverige. Att vi är väldigt mycket ett enhetssamhälle egentligen. Och vi har en idé vi springer med hela tiden. Så det låter lite som att du säger att just de här idéerna som ni tar upp i Hotspot, Sverige är en plats där de får ovanligt bra jordmån att växa i. Så är det, så är det. Och vi ska ju liksom vara lite, vi ska alltid vara värst, eller bäst, vad man ska kalla för, i klass. Va? Vi är ett litet land som har ett självhävdelsebehov. Va? Vi vill inte vara längst upp i norr i någon sån här liten utkanten, utan vi vill gärna stå på scenen, fast vi är bara 10 miljoner. Och kan vi har inte vara en stormakt så kan man åtminstone vara en humanitär stormakt. Ja, precis. Vi har varit en stormakt politiskt. Och då vill man vara som sagt en humanitär stormakt. Och vi har ju varit industriellt faktiskt en stormakt på många sätt och vis. Om du kollar olika tabeller bland de länder som hade starkast BNP under flera år, så låg Sverige väldigt långt fram i framkant i världen fram till 80-talet egentligen. Va? Så att det finns någonting där vi ligger till framkant. Och nu vill vi ligga framkant på att vara PK. Men då, om man börjar nysta lite i de olika strömningar som du tecknar upp i det här programmet, så kommer man tillbaka till postmodernismen. Och du hade ett program med Stefan Gustafsson som behandlade just postmodernismen. Vi kommer ju ha möjlighet att prata med Stefan här. Han står och väntar på tråden. Men jag tänkte berätta lite för tittarna vem Stefan är. Så att de får en känsla för, vi kan rama in det innan vi släpper in Stefan i samtalet. Stefan Gustafsson är ju då tidigare jobbat på Credo. Som är då en bibelskola med lite mer profil mot samhälle, ideologi och så. Lite mer intellektuell skola. Fokuserat mycket på studenter. Han startade också Svenska Evangeliska Alliansen tidigare. Och nu är han då direktör för Apologia. Som jag tror är gamla Credo. Vi får nästan fråga honom, jag är lite osäker där. Men jag tror att det är gamla Credo. De har bibelskola, de har bokförlag.
Och de då driver det apologi, då, alltså trons försvar. Mm. Kul. Då ska vi se, ska vi titta om vi har Stefan med oss. Stefan, är du där? Att jag är här i alla fall. Ja. Hör ni mig? Stefan, välkommen till Sverige Live. Nej men, tack så mycket. Jättekul att ha med dig. Att få vara med. Stefan, var är du någonstans i Sverige när du tar det här samtalet? Jag sitter i centrala Stockholm på Apologias kontor. Kanon. Vi har ju inlett samtalet här, Mark och jag, och pratat lite om de här olika programmen som har varit inom ramen för Hotspot. Och vi har pratat lite om hur Hotspot kom till. Och du behandlade ju ämnet postmodernismen i ditt samtal. Nu, och vi antydde det innan också, att du har ju varit apologet under väldigt lång tid. Du har sett Sverige liksom förändras också under den här tiden. Hur är det egentligen att försvara tron år 2021 i Sverige, Stefan? Ja, det är en bra fråga. Det är väldigt många saker på en och samma gång. Det är förstås utmanande eftersom det generella kulturella klimatet, det är ju den här tankegången att vi historiskt har vi varit ett kristet land, historiskt har liksom kristendomen präglat och påverkat Sverige mycket. Men det har vi lämnat bakom oss. Vi har liksom gått vidare. Så i många sammanhang så är kristen tro inte ett alternativ längre. Det är inte så att man tänker antingen är det sant eller är det sant och så är kristendomen då en av möjligheterna. Utan man kan ju säga att vi idag i många sammanhang börjar i någon sorts underläge. Så det är en stor utmaning. Sen är det ju i många andra sammanhang väldigt roligt att få överraska människor, att visa att kristen tro är mycket mer relevant än man föreställer sig, att den går och samtala om på ett intellektuellt sätt som man inte hade föreställt sig. Och för många kristna blir det ju också då en stor uppmuntran att se att det här är inte bara någonting som har med känslor och erfarenhet att göra, även om det är någonting viktigt, utan det här är relaterat till verkligheten på ett väldigt djupt sätt. Mm. Och du behandlade ämnet postmodernismen. Nu vet jag att alla som tittar kanske inte minns filosofin på gymnasiet. Kan inte du berätta lite kort, Stefan, vad är nyckelsakerna vi behöver ha koll på när det gäller postmodernismen? Postmodernism, det är ju liksom två ord, det är det moderna och så har man satt det här lilla ordet post framför. Så det är ju ett uttryck för att säga det som kommer efter det moderna. Och det moderna, det är liksom det som har präglat vår kultur sen upplysningen, då man sa nej till Gud. Och så satte man människan och människans förnuft i centrum. Och man tänkte, nu kan människan utifrån sig själv helt rationellt förstå och förklara tillvaron. Men det visade sig ju efterhand att det moderna kunde inte leva upp till liksom, sina löften. Och väldigt mycket av det som följde i det modernas spår, det ledde ju till liksom, stora förtryckande system som marxismen till exempel, eller ledde till en väldigt liksom maskinell teknokratisk förståelse av världen där tekniken styr. Och då uppstod ju behovet, vi behöver finna någonting annat. Och då blev lösningen istället för att gå tillbaka till Gud och få en mycket liksom, bredare förståelse av tillvaron, så blev lösningen att säga, tänk om det är detta med fokus på förnuftet som är fel. Detta att försöka hitta en objektiv sanning, det är kanske det som är problemet. Så det postmoderna har då blivit inriktningen att gå för det subjektiva, min inre upplevelse, min känsla, istället för det objektiva. Och därmed förneka sanningen och liksom förpliktigande, universella, objektiva sanningar. Utan det är min sanning, det är min upplevelse, det är min berättelse. Och så sätter man jaget och subjektiviteten i centrum.
Och jag tänker i en kontext där det känns lite som att de här värderingarna luckras upp och folk kanske befinner sig i ett sammanhang där man inte riktigt vet vad som är rätt eller fel. Är det lättare eller svårare för evangeliet att nå fram till människor, tror du? Det är en sån här fråga som jag kanske inte skulle svara ja eller nej på, alltså att det är, utan det är en ganska mixed bag, som man säger. Det är en ganska blandad bild. För några så ger det här i inledningsskedet åtminstone, det kan bli en ny öppning därför att man är väldigt intresserad av det subjektiva och få höra människors berättelser. Och det är ju en möjlighet för den som är kristen att berätta den kristna berättelsen och berätta vad Gud har gjort i mitt liv och så. Det finns liksom en öppenhet för det subjektiva. Så där finns vissa positiva anknytningspunkter. Samtidigt så finns det då också väldigt mycket uppförsbacke. Därför att kristen tro till själva sin natur är anspråk om objektiv sanning. En Gud som finns på riktigt. Och som fanns före allting annat och som är skapare av allting och som är skapare av mig och som jag och alla andra människor är ansvariga inför och kallade att tillhöra och så. Jesus är ju enligt vår bekännelse Herre i bestämd form som alla en dag ska böja sig för. Så här krockar ju den kristna trons grundförutsättningar, krockar ju med det postmoderna. Och det där kan vara en ganska jobbig utmaning för en människa som har bara simmat omkring i det liksom postmoderna dimman. Jo, kan man till och med tala om att det sker skiften i hur kyrkan förhåller sig till resten av omvärlden? Jag tänker på, du har ju varit i många debatter under årens lopp där, och vi hade till exempel de nya ateisterna för 10-15 år sedan som fick väldigt mycket utrymme i media. Men nu ser man att till och med någon som Richard Dawkins inser att jag pratar hellre med någon kristen person som ändå säger att det finns ett rätt eller fel än att behöva ta itu med folk som i princip är nihilister och inte ser något värde alls. Ser du någon skillnad där? Ja, det finns ju flera intressanta spår här. Alltså vår kultur har liksom brutit upp från kristen tro i förhoppning om att nu ska liksom vi kunna bygga ett mycket bättre samhälle. Och så visade det sig att det öppnar för kaos på ett antal områden. I takt med den stora inflyttningen av människor med annan religiös övertygelse, och då tänker jag framförallt på islam, så visade det sig att den här postmoderna subjektiviteten har ju ingenting att sätta emot när det gäller starka muslimska övertygelser och islamismen och så. Så det är ju en del människor som har börjat vakna upp. Liksom, så här, det postmoderna är en återvändsgränd. Vi skulle behöva hitta tillbaka till någonting mer stabilt. Och Richard Dawkins har ju gett uttryck för såna, den sortens tankegångar. Och det är ju likadant i svensk debatt, så har ju Christer Sturmark, han har ju ofta kritiserat den flummiga religiositeten. New Age och också postmoderna versioner av kristendomen, för det finns ju dessvärre sådana. Och har ju uttryckt att det går ju mycket bättre att samtala med oss som då står för en klassisk kristen tro. Där man tar förnuft på allvar, där man tar sanning på allvar, där man kan diskutera den gemensamma verkligheten. Hur ska vi förstå den? Och möta sitt sådant samtal. Ja, för vad är det egentligen som du ser som är botemedlet mot ett tankegods som säger att det inte finns någon objektiv sanning? Handlar det om att som kyrka värna just den objektiva sanningsanspråken hos Bibeln? Eller vad är det vi kan komma med för att bemöta en sån här typ av ideologi och den här typen av strömningar? Vi ska allra först komma med verkligheten och sen med Bibeln. Men jag tror det finns en viss poäng att börja med verkligheten, alltså den världen och det livet som vi människor delar tillsammans på den här planeten.
Och där funkar det inte i längden att vara postmodern och bara utgå från min sanning eller min upplevelse. Vi vet på en massa områden att det är viktigt att förhålla sig till en objektiv gemensam verklighet. Alltså ingen av oss vill att man ska bygga postmoderna kärnkraftverk. Men kanske en del inte vill att man ska bygga kärnkraftverk alls. Men ska de byggas så måste de åtminstone byggas på ett så att säga, objektivt sätt, så säkert sätt som möjligt. Ingen av oss går ombord på en postmodern konstruerad helikopter eller flygplan. Därför att vi vet att man kan inte bygga sådana här saker bara utifrån sin egen känsla, utan det måste stämma med hur verkligheten är. Och så är det liksom på område efter område efter område. När man går till en läkare så inser man ju att min känsla är ju kanske att jag vill vara frisk. Och min känsla är kanske att jag känner mig frisk. Men vi vet alla att här handlar det om hur är det? Är min kropp frisk eller är det så att jag bär på en sjukdom just nu? Så vi behöver visa liksom att verkligheten tvingar sig på oss och sanning finns. Och sen behöver vi koppla det till Bibeln. Och Bibeln utgår ifrån att det finns objektiv sanning. Och här möter oss ett underbart budskap om att det finns en Gud som älskar oss och som kallar oss till sig och som har visat vem man är i en historisk person som vi kan relatera till, nämligen Jesus från Nazaret. Så här är en lite tvåstegsraket så att säga, att koppla an till vår gemensamma verklighet och sen visa hur Bibeln relaterar till den verkligheten. Vad skulle du säga till kristna som menar på att jo, men det här med postmodernism, de här långa svåra orden, det är någonting som rör folk som du som är akademisk bakgrund och som ofta rör dig också med samtalspartner som också har akademisk bakgrund. Hur kan vanligt folk förhålla sig till den här typen av strömningar? Är det relevant för dem eller vad kan de göra för att vara en del av lösningen? Ja, de långa orden som akademiker använder, det är ju liksom inte själva poängen här. Men oavsett om man använder sådana där ord så är ju det här är ju liksom ord som beskriver en mentalitet, eller en inställning, en attityd som finns väldigt brett i vår samtid, oavsett om man kan de här orden eller inte. Så därför behöver man, oavsett om man är akademiker eller inte, så behöver man, tycker jag, lära sig att känna igen det här och förstå det här. Och i de flesta sammanhang så kan man ju möta den här uppfattningen att ja, men det här känns rätt för mig. Om man följer såporna på tv så är det ju hela tiden människor som utgår från ja, men det känns rätt för mig och därför gör jag så här. Ja, det där är ju postmodernism. Och det där väcker ju så att säga den grundläggande frågan hur vi ska leva. Ska vi utgå bara från hur det känns från mig? Eller finns det fler aspekter som man behöver lägga in i när man ska välja vilken sorts liv ska jag leva? Så det här är absolut ingen akademisk fråga. Det är en fråga som berör oss människor som lever i den här tiden. Ja, det låter lite som att du säger att postmodernismen finns överallt, även om man inte kanske benämner den som det. Eller ens vet om att det är det som influerar. Men det är ändå genomsyrar de flesta människors liv i Sverige idag. Och det finns i skolans värld, alltså den som har barn på förskola eller i grundskolan. Eller om man går på gymnasiet eller på universitetet. Det här finns överallt. Och de som är pedagoger och lärare förmedlar det här på olika sätt, oavsett om man använder långa svåra ord eller inte. Så den här själva inställningen att det är det subjektiva, det är liksom den form av det allsmäktiga jaget, den där inställningen möter man överallt. Och här blir det ju en väldigt stark kontrast. Vi som kristna bejakar ju jaget, alltså den enskilda människan och mitt jag är viktigt, jag är skapad av Gud och jag har stor betydelse och jag ska ta mig själv på allvar. Men jag är ju insatt i ett sammanhang där det finns ett annat jag. Nämligen han som kallar sig jag är. Och som är källan till all existens. Mitt jag kommer från honom och är underordnat honom. Och det enda sättet för mig att fullt ut bli vad jag är skapad att vara, det är i relation till honom. Som är liksom
all personlighets ursprung. Ja, och jag tänkte, vi är på väg ner för landning snart i det här samtalet, och vi är jätteglada att du var med och spelade in det här programmet. Men Stefan, avslutningsvis, om man ser att ditt program handlar om att belysa den här ideologin och lite vad den får, tar sig för uttryck i samhället. Men om man ser praktiskt, vad skulle du gärna se att kyrkan gjorde aktivt, eller kristenheten i Sverige gjorde aktivt för att motverka de effekter som postmodernismen ändå får i samhället? Första steget är ju att vi behöver börja adressera såna här, alltså ta upp såna här frågor i församlingen. Det behöver komma in i förkunnelsen och i undervisningen. Så att när vi möts tillsammans, att vi får hjälp att reda ut det här, får hjälp att liksom kunna sätta ord på det, få hjälp att tala om den kristna tron. Och hur vi ska kunna kommunicera den kristna tron i en sån här kultur. Och man ska inte låta sig skrämmas av det här. Det är så att säga inget nytt att vi som kristna befinner oss i en form av minoritetssituation. Det har väldigt många kristna gjort genom historien. De har haft en kultur runt omkring sig som har dragit iväg åt ett helt annat håll. Vår kultur drar åt en massa udda håll. Vi blir en form av minoriteter i vårt land. Och det ska man liksom inte låta sig slås ner av, utan man ska mer tänka att det här är i grunden normalpositionen för den kristne. Och jag behöver jobba med hur kan jag som en lärjunge till Jesus navigera i en sån kultur och relatera till andra människor i den här kulturen. Och därför behöver vi prata mycket om sånt här i församlingen. Stefan Gustafsson, direktör för Apologia, tack för det uppmuntrande budskapet. Tack för att du var med här ikväll i Sverige Live. Tack så mycket. Vad roligt att vara med. Då kommer vi att byta nu till en sång, och efter det kommer vår nästa gäst till sändningen. Välkomna tillbaka, och där sa vi precis hej då till Stefan Gustafsson, direktör för Apologia. Marco, nästa gäst är Torbjörn Aronsson. Mm. Och du nämnde ju redan här i början av sändningen att när du pratade med honom så menade han på att en viktig aspekt att ta upp, det var kulturen och hur kyrkan ska förhålla sig till kulturen. Mm. Men, och vi kommer säkert få chans att fråga honom nu när han är med oss på tråden. Men berätta lite kort, vem är Torbjörn och hur kommer det sig att det blev flera program med Torbjörn? Mm. Torbjörn Aronsson är en ocean av kunskap. Alltså, vi brukar prata på telefon lite då och då. Och jag ställer en fråga och sen liksom är det en 45 minuters historielektion av Torbjörn. Så det är otroligt kul att prata med honom då, om han är vetgirig som jag. Då. Han har forskat inom statsvetenskap, doktorerat. Och han har även då forskat inom kyrkohistoria. Han är professor i USA. Han jobbar på Uppsala universitet, kartlägger karismatisk kristendom i Sverige, faktiskt enda som har det som sin specialitet. Jobbar på Skandinaviska teologisk högskola, ALT, Johannelund, flera stycken teologiska institut är han då lärare i. Det låter som att du menar att vi kan ta det Torbjörn säger på allvar. Absolut, han är riktigt, riktigt kunnig och tung. Ja, men vad kul. Ska vi ta och gå in och se om vi har Torbjörn med oss på tråden? Torbjörn? Hör du oss? Jag hör er, ja. Hejsan. Välkommen till Sverige Live, Torbjörn. Tack, tack. Var i Sverige är du någonstans idag när vi pratar jag med dig? Jag befinner mig i Uppsala. Ja, men kanon. Jätteroligt att du vill vara med oss. Vi har redan hunnit prata lite, Marco och jag, om de olika ämnen som du var med i. Och jag tänkte plocka upp det här ämnet som Marco menade att det var det första du sa att vi borde ta upp i den här serien Hotspot, nämligen kulturen och hur kyrkan förhåller sig till kulturen. Varför tycker du att det är så viktigt? Och vill du berätta lite kort för tittarna vad som är de huvudsakliga dragen som en kyrkan kan förhålla sig till kulturen på? Ja. Jag tycker det är viktigt att man talar om det idag, därför att vi lever i en tid med väldigt motstridiga tendenser. Så att vi har ena sidan en tillväxt i Sverige för kristna kyrkor, inte minst pingstkarismatiska.
Och samtidigt så har vi andra kyrkor som minskar kraftigt. Det finns kristna som är väldigt framträdande i politiken. Samtidigt så finns det starka konflikter kring kristen etik och kristen tro i vissa fall. Och religion är väldigt synligt i det svenska samhället idag på ett sätt som det inte har varit tidigare. Välfärdsstaten håller på att försvagas och kyrkan går in och gör sociala insatser idag. Så att det här är liksom ett, helt enkelt ett vitt fält av relationer som är nya egentligen för kyrkan i Sverige, de kristna i Sverige så att säga. Så att, jag tror att man behöver analysera och fundera då över hur ska vi hantera den här situationen. Ja, för du menar att det finns modeller för som man kan applicera på situationen för att förstå eller låsa upp då de här situationerna? Alltså det finns historiskt sett så finns det olika modeller hur kyrkan har relaterat till samhälle och kultur i bred bemärkelse. Och när jag och Marco vi gjorde program här tidigare inom Hotspot-serien så lyfte jag fram en teolog som hette Richard Niebuhr som han pekade ut 5 stycken modeller som man kan se har återkommit under kyrkans historia från den tidiga kyrkan fram till idag och de tror jag är bra att ha som referenspunkter. För att då får man något att spegla sig i. Då kan man se att ja, den här modellen den skulle funka så här idag och den har sina för- och nackdelar och så vidare. Och andra modeller har andra fördelar och så vidare. Så att man får något att förhålla sig till. Så att det tror jag är poängen med att titta på olika modeller då. Annars blir man väldigt lätt enkelspårig och man fastnar i vissa hjulspår så att säga. Och för de som inte har sett programmet än, landar ni också i någon form av rekommendation vad ni tror funkar bäst av de här 5 modellerna i dagsläget i Sverige 2021? Alltså jag tror inte att det finns en modell så, utan jag tror att det finns idag så tror jag det finns olika modeller faktiskt som är tillämpbara. För det är en ganska komplex situation i Sverige idag, så att man kan säga att vi har gått från ett lutherskt enhetssamhälle där kyrka och stat, kyrka och samhälle har hängt ihop väldigt nära och där den kristna etiken har haft en fundamental roll och samtidigt har evangeliet predikats i vårt land och funnits både i skola och samhälle. Och idag så ser det annorlunda ut och då så behöver vi ta hänsyn till vårt historiska arv, men vi måste också relatera till den nya situationen. Så att det är inte en enda modell då, utan det är flera som jag tror man kan tillämpa. Jag vet ju att ett annat ämne som ni har berört i era program, det är konservatismen. Ja. Innan vi går in och pratar om konservatismen, vill du bara, alla är inte så politiskt bevandrade. Torbjörn, hur skulle du definiera konservatism? Bara så vi pratar om samma sak. Ja, precis. När man talar om konservatism i politiska sammanhang så handlar det inte om en viss temperamentsinställning så att säga. Att vara konservativ som temperament är ju att man är förändringsobenägen, att man inte gillar förändring. Men konservativ i politiska sammanhang, det handlar mer om en inställning till ska vi säga, radikala politiska beslut och också en vilja att konservera det bästa i den västerländska civilisationen, skulle jag säga. Alltså det här är helt enkelt ett försvar för det som har vuxit fram i våran världsdel och som fungerar. Man försvarar det mot trender som vill riva ner det och som är radikala och långtgående då. Ja, för det talas så mycket om konservatismens återkomst. Och vi ser också exempelvis i USA att det finns ju många kristna konservativa som når enorm publik på YouTube och med olika typer av mediekanaler. Hur ser du på framväxten av en starkare konservatism? Är det bra för Sverige? Att vi ser det? Jag tror det. Jag tror att det är positivt och jag tror att det också att det är en följd av olika typer av kriser och dessutom då en
radikala strömningar idag som vill omforma väldigt mycket som har varit självklart länge. Synen på man och kvinna, familj är ett sånt område där det finns strömningar idag som vi alla är medvetna om som driver åt ett helt annat håll än vad som historiskt sett har präglat kyrkan och västerlandet. Och det finns mängder av utmaningar i samhället. Och man kan säga att när man möter nya svåra utmaningar, då behöver man ha ett fotfäste och då börjar man söka efter rötter och söka efter det som har varit fungerande tidigare. Så att jag tror att det finns sådana tendenser idag som gynnar konservatismen. Ja, när du uttrycker på det sättet så låter det ju rimligt och det låter någonting bra. Ser du någon risk med att den kristna kyrkan förknippas för starkt med konservatism? För man skulle kunna hävda att Jesus har ett budskap som är både progressivt och konservativt på samma gång. Ja, precis. Alltså man får inte förknippa den kristna tron med en specifik politisk ideologi, utan evangeliet fungerar i vilken kultur och samhällsform som helst. Så att evangeliet har med människans eviga frälsning att göra. Det har inte med hur man bygger ett samhälle att göra. Så att konservatismen, när jag talar om det här, så är det en politisk ideologi. Det handlar om hur man kan bygga ett hållbart samhälle. Så att då kan man säga så här att kristen tro har i sig vissa grundläggande element som finns i konservativ ideologi också då. Synen på människan och samhället, historien skulle jag säga. Tron på att människan kan inte fixa allting själv för det första. Människan har behov av religion och människan är moraliskt ofullkomlig. Allt det här sätter spärrar och gränser för de experiment som människan kan ta sig. Så man kan säga att konservatismen vill liksom sätta spärr mot det mänskliga högmodet. Då, att vilja riva ner och hitta på saker och ting som går helt tvärt emot det som har fungerat och som har varit gängs under lång tid och framförallt som hänger samman med en kristen tro och etik skulle jag säga. Nej, du kommer ju i din dagliga verksamhet i kontakt med studenter, förutsätter jag. Och Marco gick ju igenom din biografi här och du kommer ju i kontakt med studenter på många ställen i så fall. Vad är ditt intryck när du för samtal med unga människor idag om de här frågorna? Är man mottaglig för argument eller är man så marinerad i den här kulturen redan från början att det är väldigt svårt att vara öppen för den typ av argument som ni gör i Hotspot-serien? Nej, alltså jag tror att studenter i allmänhet är orienterade konkret i relation till sina studier och intellektuella diskussioner av olika slag. Det är inte något som är självklart liksom, överallt, även på universiteten, utan universiteten är plattformar där idéer sprids och där viktiga diskussioner förs. Men man kan säga som så att för många studenter så handlar ju studierna primärt att skaffa sig en utbildning och en väg framåt i livet, så att säga. Men det finns också starka spänningar naturligtvis som kommer upp i universitetsmiljön och som har med idéer att göra, så att säga. Så att konservativa och borgerliga akademiker har inte utgjort något vanligt i Sverige, kan man säga. Det har inte varit hört till vanligheterna, va? Utan det har varit trender och tendenser snarare åt vänster i akademin under flera decennier. Det betyder inte att alla samhällsvetare och humanister har dragit politiskt åt vänster och sådär, utan det finns liksom företrädare har gjort så länge jag har varit där för olika uppfattningar då, men att konservativa och borgerliga idéer och förhållningssätt har inte spelat sådär jätteframträdande roll, kan man säga, på universiteten, utan det har funnits en vänster tendens skulle jag vilja säga de sista 30-40 åren ungefär i Sverige i alla fall.
Och från din utsiktspunkt, när du tänker på kyrkan i Sverige, vad skulle du vilja skicka med församlingen när det gäller de här typerna av frågorna som ni har berört? Vad kan församlingen aktivt göra? Du nämnde till exempel de här fem modellerna som man kan titta på, där du menar att det är förmodligen en blandning av dem som möjliggör att man kan engagera och, liksom, och förhålla sig till kulturen. Vad behöver en pastor till exempel tänka på för att ja, bemöta det här på ett rätt sätt? Alltså man behöver vara bibelförankrad framför allt. Alltså det är bibelkunskap som är det stora problemet idag. Att kunskaperna om kristen tro generellt minskar väldigt kraftigt i samhället. Går vi 3-4 decennier tillbaka så hade i princip alla svenskar konfirmerat sig. Man hade en grundläggande kristendomskunskap och man hade med sig en etik som oavsett om man levde efter den eller ej så visste man ungefär vad den kristna tron stod för, vad som var rätt och fel utifrån en kristen utgångspunkt. Men idag så har kyrkan, svenska kyrkan framförallt, rör sig då, fjärmar sig från klassisk kristen tro och etik på flera områden och kunskapen i den kristna tron har minskat i befolkningen. Så resultatet av det är att idag så finns det en osäkerhet om vad tron innebär och hur man bör leva som kristen. Och då behöver kristna förkunnare gå tillbaka till Bibeln och inse det att vi behöver bibelundervisning. Så bibelskola, kristenskola, satsning på undervisning och lärande i församlingen. Det är vad som behövs. Och det har man för övrigt insett även i Svenska kyrkan. Kyrkomötet förra år så satte man igång med ett program då för lärande och undervisning. Så att det är ett generellt problem kan man säga. Så att det ser jag som det allra viktigaste. Alltså satsa på tydlig bibelundervisning och en bibelundervisning då som inte väjer för konflikterna med tidsandan. Så att när det gäller synen på äktenskapet, man och kvinna, abort, olika konfliktfrågor i samhället så måste kyrkan ta ut svängarna, våga ta konflikterna. Alltså när bibelordet kommer i konflikt med tidsandan, med trenderna så måste man predika Guds ord. Och då blir det tydligt för människor vad innebär det att vara kristen egentligen, att följa Jesus och vara en kristen, vad innebär det? Det är tydligt genom bibelundervisning. Ja, vad tror du egentligen vi kan förvänta oss som kyrka i Sverige? Du talar om tidsandan, kommer de här strömningarna förstärkas? Kommer vi få det tuffare? Kommer vi få ännu svårare att få gehör för en klassisk kristen tro i Sverige, tror du, framöver? Eller vad är på ingång för kyrkan i Sverige? Vad som är på ingång på kyrkan i Sverige är ju en väldigt så att säga, mångfaldig situation. Därför att vi har å ena sidan Svenska kyrkan som både har liberaliserats teologiskt och etiskt och samtidigt minskat väldigt kraftigt i befolkningen. Samtidigt så har vi en stark kristen invandring. Vi har massor av pingstvänner och karismatiker som har flyttat till Sverige och startat församlingar här. Och vi har många ortodoxa och katoliker som har flyttat och som är väldigt aktiva kristna i Sverige idag. Så vi håller på att få en annan typ av kristenhet i Sverige. Och jag tror att vi behöver bekanta oss med det här nya landskapet, hitta våra allianspartners och tillsammans så att säga, utkämpa kampen om den kristna trons plats i samhället. Jag tror vi har goda förutsättningar för det. Vi behöver hitta varandra i den här nya bilden då som finns. Ja, och vi är på väg att låta det här intervjun gå mot sitt slut. Men jag skulle vilja fråga dig, Torbjörn, till slut. Jag får intrycket när du beskriver det här att du är ganska kämpasugen ändå. Att både försvara tron men också någonstans att ha en självsäkerhet i evangelium. Hur kan vi som enskilda kristna ha den här ryggraden när vi står i den tid som är? Vi behöver marinera oss i Guds ord. Vi måste låta Guds ord penetrera våra hjärtan. Och sen så också hitta konfliktpunkterna med världen, med tidsandan. Luther uttryckte det här en gång när han, nu kommer inte jag ihåg exakt hans orda lydelse här, men alltså han uttryckte det ungefär som så att det viktiga är att vi strider där striden står så att säga. Om vi inte tar fighten där fighten är, då har vi liksom, då har saltet förlorat sin sälta. Så att
istället för att backa när vi möter väldigt märkliga trender i samhället som går emot Guds ord, så måste vi ta steget framåt istället, konfrontera dem med Guds ord. Och då får vi se kraften i ordet också, att Guds ord är levande och kraftigt. Alltså, människor förändras när de lyssnar till Guds ord, de tvingas välja och det blir konsekvenser av valen. Kanon. Tack Torbjörn Aronsson för de uppmuntrande orden. Tack för att du var med här ikväll och tack för de program som du har spelat in. Tack ska du ha, jättekul. Och vill att du uppmuntrar alla som tittar också att ta chansen att se på de program både om kulturen och relationen till kristendomen och även konservatismen som ligger, som man kan se på i arkivet. Nu så ska vi ta och se en kort promotion-video och sen så går vi till nästa gäst. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Välkomna tillbaka. Då har vi redan avverkat två gäster på länk ikväll. Men vi har ju samtidigt då Marco Strömberg med oss i studion. Marco, det är ju fantastiskt vad vi har sett redan och hört från de här personerna. Kan inte du berätta lite, vad har du fått för reaktioner på de här programmen? Har de gett ringar på vattnet? Har du fått tillbaka en feedback från folk? Absolut. Först och främst har vi haft väldigt fina tittarsiffror då. Vi har ju då dels på Vision Sveriges YouTube-kanal, sen har vi Världen idags YouTube-kanal och sen har vi sänder det här på Vision Sverige på TV:n och det sänds ju också i Norge. Så vi har liksom fyra kanaler det går igenom då. Och på Vision Sveriges YouTube-kanal så har det inte varit så här jättebra dag, men det börjar komma nu faktiskt. Så vi hade senaste programmet vi gjorde om islam, hade vi 300 tittare här. Och nu igår, jag tror i morse tror jag vi la ut om en kristen väckelse bland muslimer, 145 tittare redan. Och på Världen idags kanal, där har vi haft då 27 program. Och där har vi över 50 000 tittare. Fantastiskt. Och det senaste som var ut nu i lördags har, tror jag, över 8 000 tittare från lördags morse då. Och Världen idag står alltså med som en partner tillsammans med Vision Sverige. Precis, i det här. Precis. Så att Vision Sverige, vi spelar in i Vision Sveriges studio, de skickar på sina tv-kanaler. Och Världen idag skriver artiklar varje vecka kopplat till ämnena som vi har på Hotspot. Då.
Så att då får man en förstärkning, och ibland har de här ämnena också repeterats i ledarsidan faktiskt på Världen idag. Så att vi får, liksom, vi får ett större eko av de här programmen. Och vad vi har sett är ju att ibland gjorde vi ett program med Johan Sundén, som vi kommer komma in senare, om biblioteken. Och hur vissa, en marxistisk biblioteksorganisation som heter Bibliotek i samhället påverkar bibliotekarierna. Och att vissa bibliotekarier är aktivister på sina bibliotek och tar kommandot på ett felaktigt sätt. Och tar inte in exempelvis väckelsekristen litteratur för det kan stöta muslimer, eller litteratur som man ser är invandringskritisk och så vidare. Så det program blev ett stort eko bland bibliotekarierna i Sverige, för de har en egen hemsida på Facebook. Någon hade lagt nämligen länken till det programmet på deras hemsida. Så det var jättemycket upprördhet där, och riksbibliotekarien gick ut och var jätteupprörd. Och för att de kände sig angripna då, med rätta tror jag, att de kände sig träffade. Och det kanske kommer att bli då ett seminarium på Bibliotekshögskolan i Borås kring det här ämnet. Just, det är inte bara ilska som kommer ut, utan du menar på att ur den här ilska så föds ändå ett momentum, ja, för en förändring. Ja, precis. Alltså, frågan kommer upp på bordet. De börjar diskutera det. Så att, och sen har vi också med Johan Sundén, gjorde vi 68-kyrkan, och där blev det ett seminarium sen på Skandinavisk teologisk högskola. Så att de hade tre tillfällen då, som var typ en och en halv timme var. Då. Så man också går och se på STHs då, YouTube-kanal, kan man titta på dem. Väldigt, väldigt bra föreläsning med Johan Sundén. Och vad är din dröm egentligen för de här programmen? Jag förstår ju att du vill dels berätta för kyrkan och för de kristna i Sverige hur de här sakerna hänger ihop. Men vad är din liksom dröm för programmen i förlängningen? Är det liksom att det skulle få påverka makthavare och liknande? Liksom, eller hur långt ser du att det här skulle kunna gå? Men dels tänker jag att många som är i utbildningsväsendet, alltså man går på universiteten, man går på gymnasierna, att man kan titta på de här programmen och inte bara gapa och svälja. Därför att jag känner ju många som går på universiteten, även själv gick det för 20 år sedan, men det är mycket värre idag, där man verkligen trycker de här postmoderna idéerna in i undervisningen, och det upptar en stor del av undervisningen, fast det kanske inte egentligen har med ämnet att göra. Att man kan se programmen och se igenom att, vänta nu här, det här är ju en åsikt bara. Det här är inte axiom, det här är ingen fast sanning. Och att det ska ge lite liksom självförtroende, framförallt i kristna då, men även andra. Jag tror också att det här, vi har ju liksom ett väldigt öppet samtalsklimat på Hotspot. Försöker se från olika vinklar, försöker vara också objektiv så mycket som möjligt. Att det kan bidra till ett bra samtalsklimat. Vi försöker inte vara pretentiösa, vi kanske är det, jag vet inte. Så att det är väldigt mycket två olika lägen som slåss med varandra, att vi kan ha ett bättre samtalsklimat och prata med öppet om saker och ting, se från olika vinklar. Sen tror jag också i kyrkan, pastorer, ledare vågar inte ta i frågor. De undviker det. Man gör en frontförkortning. Och så medlemmarna, speciellt de yngre generationen, matas med den här liberala överideologin hela tiden via media, sociala medier och utbildningen. Och man liksom fullständigt marineras i det här. Och det finns ingen samhällsprofetisk predikan eller tal. Och där tror jag att Hotspot kanske får vara liksom en banbrytare, kanske till och med en källa för många att, ja, men hur ska jag tänka de här frågorna, så kan du lyssna och så kan jag säga, men nu får jag mer klarhet. Ja, för hur ska vi tänka om det här i församlingarna? Är det som ni har gjort här med Hotspot, ska man tänka att det är kontroversiellt även i kyrkan? Jag tror att en del tänker att det är kontroversiellt. Jag tycker inte att det är så kontroversiellt. Jag tycker att det är viktigt att vi pratar om de här sakerna och kan balansera upp ett ganska enhet budskap som finns då i världen. Men en del då som kanske har påverkats väldigt mycket av det här kan känna sig lite provocerade. Men de reaktioner vi får är väldigt positiva. Jag såg igår någon som har skrev på en av våra YouTube-program som heter Kulturkriget då, att jag har letat efter ett här program.
Och jag har bara amerikanska och engelska källor, men det är första gången jag ser ett svenskt program där man har en bra längd, bra kvalitet och ett lugnt samtalston. Jag var väldigt liksom glad att man hittade kanalen. Och det har vi oftast fått reaktion att man blir lite glad att de hittat kanalen. Så att jag tror att många söker efter det koncept vi har och upplever att det är väldigt bra, både kristna och icke-kristna. Och sen tror jag också, som vi talade till om konservatismen då, att det finns en konservativ våg idag. Om man talar om en sekulär konservatism, man talar om en kristen konservativ. Så jag tror att vi kan bidra, även människor som inte räknar sig själva som kristna, att se att här finns det en bra, åtminstone kulturell kristen grund. Hur man kan analysera samhället och bygga ett samhälle. Och där kan vi vara en inspiration. Ja, man får intrycket att på samma sätt som politiken är väldigt polariserad, så finns det någon skuggbildare inom kyrkan också. Att kyrkan är väldigt uppdelad. Hur ser det framför dig? Är det en fight som behöver tas? Eller hur kan vi överbrygga? Och hur skulle den här typen av program kunna överbrygga en sån, så att säga, splittring inom kyrkan, där en del av kyrkan vill prata social rättvisa och vill prata lite mer marxistiska termer av förtryck och liknande, och en annan del av kyrkan vill prata objektiv sanning och liknande. Finns det ett sätt för de här grupperna att mötas? Framförallt så möts du i Bibeln, därför att i Bibeln finns det sociala engagemanget. Det är en väldigt viktig del av Bibeln. Men som vi sa tidigare, att det är en kombination av nåd och sanning. Och du kan inte bara ha det objektiva utan ha medkänslan och kärleken till människor. Och du kan inte bara ha kärleken till människor utan sanningen. Då hänger det inte ihop, va? Så att jag tror att liksom svaret finns i bredden av Bibelns budskap, va? Och sen är det ju alltid så att kyrkan kommer alltid påverkas av tidsandan. Det är som det står i Jesaja 6. När profeten Jesaja är i templet och han ropar ut inför Gud i sin syndanöd. Säger: ve mig, jag har orena läppar, för jag bor ibland ett folk som har orena läppar. Så att liksom de synderna som fanns i det omgivande samhället var något som också präglade människorna som fanns i templet. Alltså de prästen, de som var som alla närmaste kretsen kring det de troende. Och det ser vi också i Korinthierbrevet. Alltså vad kämpar Korinthier med? Jo, det är sexuella synder. Kyrkan kommer alltid kämpa med det här, och därför måste vi också ha någon form av liksom urskiljning här och våga tala klartext och kanske även ta konfrontationer i kyrkan, därför att när det har gått snett i kyrkan så har det skett inifrån också, va? Och i alla tider har det funnits en konfrontation in i kyrkan för att hålla oss på spåret. Ja, för det finns ju de som säger: låt oss bara predika Jesus. Låt oss bara gå med de glada nyheterna, och som menar på att när man lägger för mycket energi på det politiska eller på samhällsfrågor, så spär man ut kanske slagkraften i kyrkan. Men det låter inte som att du riktigt ser det på det sättet. Alltså jag tror att kärnan måste alltid vara evangelium och Kristus och det enkla och det som förenar alla människor. Vi kan inte ha en för stark övervikt på politiken. Därför att, som du säger, politiken splittrar. Samtidigt är vi medborgare i ett samhälle. Så det berör oss. Det är ungefär som att säga att vi ska inte prata om pengar, men varje dag så sitter vi ändå och tänker på hur räkningen ska betalas och hur vi ska kunna göra vissa saker vi drömmer om tillsammans som familj och så vidare. Så det är en verklighet vi kan inte fly från, den här verkligheten. Och tittar du liksom genom historien, så har du ju, många av de här gudsmännen var också stora tänkare. Augustinus var en stor tänkare. Hur tillämpar man teologin in i vardagen och som samhällsmedborgare, i hans bok Gudsstaden, va? Och Luther lika så, många andra tänker, hade inte bara en ren teologi men egna vandringen med Gud, utan hur lever jag i ett samhälle, hur lever jag gentemot människor runt omkring mig. Och många kristna, så att säga, en del var inte bara predikanter utan andra också, har ju varit med och byggt de goda saker som vi uppskattar idag i samhället, alltså frihetlighet, äganderätt, naturrätten på olika sätt, va? Det har varit kristna tänkare som har varit med och byggt ett samhälle som vi faktiskt tycker är väldigt bra. Kanske en av de bästa samhällen i mänsklighetens historia. Va? Och som människor från hela världen vill komma och ta del av. Det här är byggt på en kristen grund. Och jag tror att idag finns det en västfientlighet som väldigt mycket kom från marxisterna. Som ville bryta ner det här systemet och bygga ett annat system. Och
Och det här påverkar oss genom de olika kritiska teorierna, påverkar människor idag som egentligen här vill bryta ner. Och den fighten måste vi ta faktiskt och våga tala klarspråk och inte vara rädda. Vi återkommer till det i flera samtalen, att det handlar om mod, att våga stå upp. Vad är lösningen i Sverige? Handlar det om att vi behöver några apostlar som väldigt tydligt markerar i offentlighet? Jag tänker på Levi Petrus för 50-60 år sedan, Ulf Ekman för kanske 20-30 år sedan. Behöver vi den typen av figurer som kan leda kristenheten framåt och skapa liksom det här självförtroendet som behövs? Eller finns det andra forum, tror du, där kyrkan kan få det här självförtroendet tillbaka? Jag tror... Ofta är det ju några människor som träder fram och leder en trend. Så jag tror att vi behöver återigen människor som är väldigt kraftfulla, som kanske ställer sig upp och ger självförtroende tillbaka till kyrkan. Jag kommer att tänka på en bild här innan vi började programmet om när filisterna intog Israel, va? Och alla var livrädda, kungen var rädd, armén var rädd för filisterna och Goliat. Och så fanns det en ung person då, David, som vet inte hur gammal han var, 15 eller 17 eller vad för någonting, va? Som uppträdde med ett otroligt självförtroende. Och hans självförtroende vände hela situationen. Så alla andra fick självförtroende och man drev ut filisterna ur landet. Så jag tror liksom att vi behöver några kanske som ställer sig fram och vågar ta konfrontationer. Det kanske inte är bara några enskilda människor. Det kanske är apologia, det kanske är världen idag, det kanske är Vision Sverige, det kanske är lite annorlunda ut än vad tidigare. Men några behöver ta och gå i fronten och bryta ny mark här och ge tillbaka självförtroende till kyrkan, för vi har ingenting att skämmas för. Vi ska vara väldigt frimodiga, och det är så att människor övertygas inte av andra människor som inte själva är övertygade, utan det är människor som är övertygade som övertygar andra. Så har inte vi övertygelse, har inte vi frimodighet, så kan vi inte övertyga andra. Så att jag tror att vi behöver få tillbaka det andliga självförtroendet. Och samtidigt komma med det budskap vi kommer med, så är det nästan något suspekt att inte vara övertygad. Man kan liksom inte vara halvhjärtat övertygad om att Jesus har dött och uppstått för min synd och öppnat en väg till Gudfadern. Precis. Mm. Hörrni, vi ska ta och spela en kort sång, och efter det kommer vår nästa gäst här hit med Johan Sundén. Så att vi ses snart. Välkommen tillbaka, hörrni. Jag sitter här med och tittar på Facebook-sidan. Ni som tittar har ju alltså möjlighet, antingen om ni tittar nu på Facebook eller om ni följer oss på satellit, så har ni möjlighet att gå in på Facebook och skriva i kommentarsfältet om ni vill. Och det är flera personer som har gjort det. Jätteroligt att se att ni är med allihopa. Skriv gärna också var ni sitter och tittar någonstans. Alltid roligt att veta. Vi har en hel rad med bönämnen, och då, vid 9:30 ungefär så kommer vi att be för alla era bönämnen, så att bara så ni vet. Så var frimodiga och skriv gärna in mer i den mån ni har saker ni vill att vi ska be för. Gunnel säger, så intressant, tack Vision Sverige. Kul att du är med, Gunnel. Anneli säger, hej från en tacksam partner, tack för att ni sänder live. Vi har Kenzo är med och hälsar shalom. Vi har Maggan är med från Mariestad. Hej Maggan, välkommen. Jukka säger tack för ett fantastiskt program. Uppbyggande, motiverande, inspirerande undervisning. Halleluja. Bengt-Arne säger bra, Gud välsign er. Marianne skriver att det är en mycket intressant kväll, upplysande, tack. Så det är jätteroligt att ni är med och att ni uppfattar att det är värt ändå att prata om de här frågorna. Vilket känns jätteroligt. För Marco, visst är det så att det finns ett behov av i kristenheten av att prata om de här frågorna? Absolut. Det som vi sa tidigare då, att vi möter det här hela tiden. Det postmoderna är som en gas eller en dimma som vi liksom bara simmar i konstant. Va? Och man behöver prata om att få klarhet. För det postmoderna är ju väldigt nedbrytande idag. Det skapar en tribalism. Alltså vi delas upp bara små grupper som bara hatar varandra. Men kvinnor hatar män och olika hudfärger hatar varandra och så vidare. Så man vill få skapa rättvisa, men det skapar bara konflikt. För fokus är hela tiden, vem är mest förorättad? Vem är mest orättvist behandlad? Va? Alltså det bara driver ju konflikt. Medan kristenheten är försoning. Hur kan jag respektera dig? Hur kan jag betjäna? Hur kan jag älska min nästa så som mig själv? Va? Istället för att lyfta då
det motsatta könet, lyfta kanske grupper i samhället som har det svårare, kanske invandrare, hur kan vi hjälpa dem och lyfta dem? Jag tror att man har det motivet, jag tror att man vill det, men det sker på fel sätt. Det finns liksom en konfliktyta, det är ditt fel att det inte har gått bra för den här och så vidare. Mm. Det är inte kristet budskap, utan det är hämndens budskap. Så att vi behöver prata om de här frågorna. Och sen tror jag också att i frikyrkan, det är mycket pingstkarismatiker som tror jag tittar på det här, och frikyrkligt folk och så, att vi har ett väldigt fokus på lovsång, upplevelse, och jag älskar det, jag älskar att gå till gudstjänst, jag älskar att be, jag älskar att vara i Guds närvaro, jag älskar de här bitarna, jag tycker det är underbart, liksom, det är det som är själva kärnan i vår relation till Gud. Men som vi sa tidigare, vi är också samhällsmedborgare, och vi bara fokuserar på det, så fostrar vi människor som inte har så mycket koll. Och hur ska vi få se att samhället påverkas om inte vi också har kristna som är professorer på universiteten, som är politiker, som är företagsledare, som är skribenter på tidningarna. Och kan vara med och bidra. Jag säger inte att vi ska skapa någon sorts ny teokrati. Det är absolut inte det jag talar om. För jag tror på att liksom vi ska ha med väldigt många olika människor som är med och bidrar till det här samhället. Men vi har någonting att bidra, någonting väldigt positivt. Och som faktiskt har med att bygga det som alla människor uppskattar. Det är väldigt mycket ett kristet arv som har byggt fram det. Va? Och jag tror att vi återigen behöver uppliva den här intellektuella skärpan och kunskapen, för ordspråket talar om älska kunskap, va? Så inte förakta kunskap, älska kunskap. Vi får lyfta fram den sorts människorna i kyrkorna igen, va? Jag vet inte, vi alla behöver bli det, men det finns många som är kallade till det här. Jag vet att ett av samtalen som ni förde under Hotspot som handlade mycket om kyrkan var ju samtal med Johan Sundén om 68-kyrkan. Mm. Och jag vet att ni har ju också pratat om den långa marschen genom institutionerna, som är ett uttryck som jag tänkte vi kan gräva lite mer i. Men nu när vi har Johan med oss ikväll på tråden, kan du berätta lite kort bara, vem är Johan Sundén? Johan Sundén är då lektor på Bibliotekshögskolan i Borås. Och han föreläser också på Polishögskolan. Och sen så har han skrivit en bok som har blivit väldigt berömd. Det är faktiskt hans doktorsavhandling som då försökte undersöka hur 68-rörelsen, alltså det här studentupproret och den här nymarxismen, nyvänstern, hur den påverkade svenska kyrkan i Sverige. Och den här boken då, som heter 68-kyrkan rätt och slett, jag tror den tryckte upp i 5000 ex och liknande, vilket är helt unikt för en doktorsavhandling. Den är tegelsten på, jag tror, 500 sidor. Så den har fått ett enormt genomslag. Och Johan är ju också idéhistoriker och en väldigt duktig berättare, måste jag säga. Han är en fantastisk berättare att lyssna på. Ja, men spännande. Johan, ska vi se om vi får kontakt med dig här? Hör du oss? Jag hör er väldigt tydligt. Jag sitter här och rådnar lite grann av tacksamhet för Marcos storslagna presentation av mig. Jag vet inte om jag kan leva upp till den, men jag ska göra ett försök. Absolut. Johan, var någonstans i Sverige finns du idag, nu? Jag sitter faktiskt i Falkenberg. Jag har dragit tillbaka mig till Falkenberg. Jag bor normalt sett i Borås, men jag åkte till Falkenberg och tagit in på pensionat för att hinna göra sånt som man kan tycka att en universitetsmänniska borde kunna göra i tjänsten, men som det tyvärr allt för sällan blir tid till, det vill säga att forska. Så att jag har en skrivarvecka vid västkusten helt enkelt. Ja, vad härligt. Härligt. Ja, Falkenberg är jättefint, så det förstår jag. Jag hoppas det blir en bra vecka. Ja, solen sken här under dagen, så det har börjat bra. Tack. Härligt. Men du, vi ska inte prata om Falkenberg, utan vi vill ju prata om några av de ämnena som du och Mark har gått igenom inom ramen för Hotspot. Och hur kan man tänka, känner du skrev din doktorsavhandling om kyrkans förhållande till 68-rörelsen. En doktorsavhandling som jag uppfattar är ju någonting som man lägger enormt mycket tid på. Hur kommer det sig att du hade den här personliga intresset som gjorde att du var beredd att ändå dedikera så mycket av din tid och dina resurser till ett sådant projekt? Rent formellt så skrev jag min doktorsavhandling om J.A. Eklund, den heter Andelivets agitator, kristendom och kulturen. Och 68-kyrkan, det är min docentavhandling, alltså den bok som jag fick den vetenskapliga hederstiteln docent
på. Men låt oss lägga formaliteterna åt sidan och säga som så att jag var med i, fick förmånen att vara med i ett projekt som hette Arvet efter 1968. Och 68-rörelsen är generellt sett väldigt välutforskad, inte minst utav 68 år själv. Det här är en generation, 68-generationen, som av olika skäl har varit väldigt framgångsrik med att skriva sin egen historia. Men det finns vita fläckar på den här, eller fanns rättare sagt, på den här kartan. Och en sådan viktig fläck var ju kyrkorna och 68, som i alla fall i en svenskt sammanhang i stort sett ingen hade skrivit om. Så att när projektet startade så hade Svante Nordin, professor i det och lärdomshistoria som var vetenskaplig ledare, ett antal förslag till mig vad jag kunde skriva om. Och vi fastnade ganska snabbt för detta med kyrkorna och 68, just därför att det är den här vita fläcken. Och sen gick jag in i detta projekt som alltså sysselsatte mig, precis som du antyder, i 4 års tid. De flesta av dygnets vakna timmar. Med föreställningen att jag skulle få jobba väldigt mycket för att hitta ett tillräckligt stort material. Men ganska så snabbt så hamnade jag i exakt motsatt situation. Det var ett material som vällde över mig. Ungefär som att du öppnar en skåpdörr som har varit stängd allt för länge. Och sen så helt plötsligt så rasar det bara ut över dig. Så att det fanns ett jättematerial kring kyrkorna av 68. Och den här rörelsen var både kvantitativt men också sett sitt inflytande så mycket starkare än vad jag hade föreställt mig. Och för de som ännu inte haft chansen att titta på hela programmet, Johan, vad är det som framförallt tror du sticker ut för gemene man i ditt material om 68-kyrkan som överraskar folk? Ja, det som har blivit mest uppmärksammat och som bland annat Torbjörn Aronsson som är med här ikväll också har fäst upp läsarnas blick på, det är ju att jag lyfter fram med en lång rad exempel och väldigt väl dokumenterat då, hur ledande kyrkoföreträdare, ett antal biskopar, professorer i teologi och så vidare, sympatiserade med totalitära regimer. Och inte bara totalitära regimer utan också den typen av regimer som förföljde kristna. Och det här är ju naturligtvis ett väldigt anmärkningsvärt faktum och något som ganska många av de här gestalterna idag inte är särskilt glada för att uppmärksammas. Men vi måste söka sanningen som forskare, precis som vi som kristna också söker sanningen. Jag är ju självbekännande kristen katolik. Och det här är en förenande länk, menar jag, mellan kristendom och forskning. Att vi alltid ska söka sanningen. Men det som ska sägas för att ge tittarna ett sammanhang här, det är ju att de här politiska pilgrimsresorna som du har frågan om, alltså att man åkte till Kina eller Kuba eller Nicaragua och sen kom hem full av entusiasm över dessa system och beskrev dem med de mest rosenröda färger, det ingår i det som är det stora sammanhanget för mig, nämligen att kristendomen politiseras under den här tiden. Och man kan säga, om man förenklar lite grann, så innebär 68-rörelsens intåg i kristenheten att man vänder upp och ner på steken. Därför att kyrkan har genom hela sin historia sagt att kyrkan ska påverka världen. Världen ska dras i en riktning som blir så som kyrkan vill. Alldeles oavsett vilken konfessionell tillhörighet den har. Men här säger man att det är världen som ska sätta agendan för kyrkan. Alltså världen som ska bestämma kyrkans inriktning. Och det säger sig självt att har man den grundinställningen så får man en väldigt förvärldsligad kristendom. Och det tror jag för en kristen läsarpublik, nu vänder sig i min bok både till kristna och till profana lärare, men för kristna så tror jag att det är också en väldigt stor insikt som min bok kan leda till. Hur man omdefinierar uppfattningen av vad kristendomen är, att man väldigt kraftfullt förminskar den transcendenta relationen, relationen till den personliga guden, och att istället kommer att handla om mellanmänskliga relationer. Och det är naturligtvis inte oviktigt för någon av oss som är kristna. Vi ska älska vår broder. Men varför ska vi det? Jo, därför att vi är älskade av Gud Fader, och därför att vi älskar Gud så älskar vi också vår medmänniska.
Om vi glömmer bort detta med förhållandet till Gud, då står det andra på en väldigt skakig grund. Och det är kanske därför också man gjorde de här historiska felsluten. Och i hur stor mån klarar sig de andra samfunden ifrån det här? Det ligger nära till hans att tänka Svenska kyrkan först och främst, men märker vi även av tendenser från det här tankegodset i andra kristna miljöer också i frikyrkan? Ja, det är en mycket bra fråga. Och min bok handlar inte om Svenska kyrkan i sig, utan den handlar om en gruppering intellektuella inom Svenska kyrkan, men också inom Svenska missionsförbundet. Det är de två samfunden som jag huvudsakligen berör. Sen förekommer personer från andra samfund, frikyrkor i viss mån, katolska kyrkan i viss mån. Men vid den här tidpunkten som jag undersöker, 65-89, så är naturligtvis Svenska kyrkan helt dominant. Det här är alltså 11 år innan banden kapas formellt sett då, mellan stat och kyrka. Så att Svenska kyrkan blir ju med naturlighet den centrala aktören i min bok. Men det här fenomenet, det finner vi i många samfund. Sen fanns det då delar av frikyrkligheten, inte minst den pingstinriktningen, där det ju också fanns ett starkt motstånd mot detta. Och där man faktiskt anammade en del av 68-rörelsens kommunikationstekniker, kan vi säga. 68-rörelsen var väldigt skicklig att hitta på nya politiska verktyg. Bulletiner, gatukonst etc. Och det fanns, Stanley Sjöberg var med bland annat och gav ut en tidning som hette Eldflamman. Och där använde man sig också på ett ganska fyndigt sätt, tycker jag, utav revolutionsbegreppet och sa att vi står också för en revolution, men vi står för kärlekens revolution, apropå vad ni talade om precis innan jag kom in, om detta med hat och kärlek. Ja, och nu, du beskriver ett skeende som började för 70 år sedan eller 60 år sedan. Nu är det ganska långt även sedan muren föll. Idag så skriver vi 2021. Hur märker vi av de här tendenserna i kyrkan idag? Du nämnde till exempel att vissa av de här personerna som var apologeter för totalitära regimer för länge sedan kanske inte riktigt står för det idag, men kan man ändå märka samma typ av tendenser och samma inställning som ändå så att säga, återspeglas i dagens kyrka också? Ja, jag tycker man kan se en rad paralleller. Naturligtvis är det så att en människa förändras över tid. Så att det som man stod för en gång i sin ungdom, 1970-talet, har man naturligtvis 20, 30, 40, 50 år senare i vissa avseenden omprövat. Men jag tycker att vissa grundtendenser som finns i mitt material ser vi fortfarande idag. Och det gäller inte minst detta med politiseringen av kristendomen. Och det är ju något som diskuteras i absolut vilken tidning som helst den senaste veckan. Så ska ni se att förhållandet mellan Svenska kyrkan vad gäller andlighet respektive politik diskuteras. Och det är ett uttryck. Ett annat uttryck är ju detta med förhållandet som rör våra förtryckta bröder och systrar i tron, som ju också har diskuterats väldigt mycket under senare tid. Varför har inte kristenheten i Sverige reagerat kraftfullare mot det förtryck som sker mot kristna? Och här kan vi se också att det sker alliansbyggen, som jag menar är en förklaring till detta, en bidragande förklaring till denna relativa tystnad. Jag säger inte att den är total, självklart har det förts vissa protester, men inte i den utsträckning som vi har rätt att förvänta och som framförallt de förtryckta har rätt att förvänta. Och det är ju att vi idag ser vi ju allianser mellan vissa kristna grupperingar och islamistiska krafter. På samma sätt som vi på 70-talet såg allianser mellan kristna och kommunister. Man talade om dialogen mellan kristna och kommunister. Och idag så talar man då om religionsdialog. Det är två paralleller, men jag ska nämna ett tredje också. Jag skulle kunna ta många fler, men jag ska ta tre viktiga exempel. Det tredje exempel är Mellanöstern. Och där kommer jag snart med en text som handlar om hur det inom kristenheten eller delar av kristenheten, framförallt Svenska kyrkan och Svenska missionsförbundet, på 1960-talet etableras en väldigt negativ syn på Israel. Och den menar jag i hög grad består idag. Så att här finns på olika sätt och vis ett väldigt tydligt arv, apropå vad hela vårt projekt från början hette, arvet efter 1968.
Ja, intressant. Och vad tänker du att vad kan många av de som tittar på det här programmet spänner över hela kristenheten, men vi har ju en tyngdpunkt på folk inom karismatisk kristenhet förmodligen som tittar. Och vad kan vi ta med oss och tänka på utifrån det här och vad framförallt aktivt också göra? För vi vill ju samtidigt vara så ekumeniska som vi bara kan och välsigna hela delen av Kristi kropp som finns i Sverige. Jag tror att vad vi alla har att ta till oss handlar om flera saker. För det första så tror jag att det finns en stark varningsklocka som börjar ringa inom oss alla. Och det är detta med förhållande till tidsandan. Att vi som kristna, alldeles oavsett som du säger och alldeles oavsett vilken konfessionell tillhörighet vi har, alldeles oavsett vilka riktningar vi kan ha inom de konfessionella blocken vi tillhör, så gäller det ju att stå i någon mening i ett obrutet förhållande tillbaka till Jesus Kristus själv. Och att det finns en stor fara, menar jag, att kyrkan i en tid där hon är så trängd, och det är ju något som vi också har gemensamt, alldeles oavsett vår samfundstillhörighet, så är vi ju en tydlig minoritet i samhället. Och i ett läge där kyrkan är väldigt trängd, då finns det ju en stark frestelse, menar jag, att hoppa på olika trender. Och där har vi återigen en parallell. Alltså under den tid jag undersöker så förklarade man då att till exempel att Ho Chi Minh, Mao Zedong, Fidel Castro, det låter helt obegripligt idag, men så var det. Man förklarade att detta var Guds, de var att se som profeter i en gammaltestamentlig mening. Och idag så har vi röster utan paralleller i övrigt som säger att Greta Thunberg är en profet. Så att hela tiden så tenderar en stor del av kristenheten i Sverige att söka stöd för kristendomens spridande i externa influenser, externa faktorer. Det här menar jag är farligt. Och sen tror jag att vi också har att lära oss också det här med betydelsen av att vi ska kunna förena, som ni också diskuterar precis när jag kopplar på, alltså att vi ska kunna förena en stark andlighet med dess olika uttryck, med bön, liturgi och så vidare, med att föra intellektuella samtal med varandra. Vi måste kunna förena de två inslagen, och det är det som jag tycker är så oerhört givande med Hotspot, att där får vi, om jag nu får säga vi då, för jag har ju varit med tre gånger så jag vill lite kvalificerad i sammanhanget, men att där får vi samtal mellan människor som har en kristen övertygelse på ett ganska akademiskt men ändå tillgängligt vis. Och det har jag tyckt att det var tillfredsställande att få vara med i. Ja, men det låter lite som att du efterlyser en större mått av självsäkerheten då, att kyrkan känner en trygghet i det egna budskapet och inte nödvändigtvis tar in en massa externa influenser, inte korar Greta Thunberg till en profet, utan istället kanske talar om det som redan är givet i termer av uppenbarelse evangelium. Ja, absolut, jag kunde inte uttrycka det bättre själv. Alltså, jag såg häromdagen på sociala medier var någon som hade gjort en sammanställning, uttryck som vi använder vardagligen som är grundade i Bibeln. Alltså vardagliga ordspråk helt enkelt. Och det fick mig att tänka, men vi som kristna, vi förfogar faktiskt över världens bästa berättelse. Bibeln är alltså också för människor som inte är troende, så är det ju ett fantastiskt litterärt dokument med så oerhört många välformulerade meningar. Och jag håller ibland bibelbetraktelser själv. Det är så oerhört tillfredsställande då när man läser skriften att se hur saker och ting hänger samman. Som kanske inte blir uppenbart för en när man ser enstaka bibelord, enstaka bibelvers eller en kapitel. Men när man kan ställa dem i relation till varandra, att man ser de intellektuella sammanhangen som finns i Bibeln. Så vi har egentligen finns inget behov av att förankra. Det är självklart att vi ska föra en dialog med filosofi, med konst, litteratur etc. Men vi ska hela tiden stå fasta i den identitet som finns i vår tro. Och det är en outtömlig rik källa, skulle jag vilja säga. Fantastiskt. Tack Johan för att du var med oss här ikväll på Vision Sverige. Ja, tack för att jag fick vara med. Det var mycket trevligt. Och vi önskar lycka till under den här veckan, att du får mycket inspiration när du är i Falkenberg och forskar vidare. Tack snälla, jag fick energi av detta, det kan jag försäkra. Härligt. Tack, då ska vi få en kort informationsfilm här från Världen idag och sen går vi vidare med nästa gäst efter det.
Hej, jag heter Johanna Köllefors och jag jobbar på tidningen Världen idag. Världen idag, det är en kristen dagstidning som kommer ut 4 dagar i veckan. Du kan läsa den i papper, men du kan också läsa den digitalt. Nu kan du prova 1 månad gratis. Då går du in på prova.valdenidag.se. Välkomna tillbaka. Vi avverkar gäster i rasande takt här. Det är alltså samtliga personer som har varit med och blivit intervjuade och utifrån sina specialområden inom ramen för Hotspot-serien som har gått de sista 5 månaderna. Marco, då kommer vi till nästa person som har varit med, nämligen Per Evert. Mm. Vad är det för typ av saker ni har pratat om, du och Per Evert, i de program ni har gjort? Per Evert har både varit gäst och programledare faktiskt. Vi har haft ett samtal tillsammans med Per Evert och Stefan Gustafsson, förlåt mig, kring Woke och Cancel Culture. En av våra mest tittade program. Och sen så har jag intervjuat Per Evert kring hans forskning. Han forskar ju då på socialdemokratin, hur den påverkar Sverige till att bli en av världens mest, eller kanske världens mest individualistiska land. Så det hade vi intervjuat honom i. Sen har han varit då programledare och intervjuat Johan Sundén, vilket han gjorde ypperligt i programmet som heter då Den långa marschen i institutionerna och 68 kyrkan. Och Per Evert är då direktör för Klapphammarinstitutet och ledarskribent på Världen idag. Intressant. Per, är du med oss? Jag ser er i alla fall. Ser ni och hör mig? Ja, vi både ser och hör dig, Per. Vad trevligt. Och du fick ju en mycket fin introduktion här. Jag vet inte om du hörde det. Ja, här vågar man inte tillägga någonting. Det lät väldigt fint och bra. Ja, men det är bra. Och då är frågan egentligen vad vi ska prata med dig om, med tanke på att du har varit delaktig på så många hörn under Hotspot-serien. Jag misstänker någonstans att det du brinner mest för personligen är väl det som är relaterat till din doktorsavhandling, eller hur skulle du själv uttrycka det? Alltså just socialdemokratins koppling. Det brinner mest för evangeliet, om jag ska vara ärlig. Men jag tycker det är väldigt spännande med socialdemokrati också. Så jag tror att det var det som stod som rubrik för kvällens övning som jag fick. Så att vi kan väl försöka prata lite grann om politik och sekularisering och individualism. Det är det jag har fokuserat min forskning kring. När Marco säger att vi har blivit världens mest individualistiska land, så är det ändå påtagligt för mig att så många svenskar ändå ser att vi är de mest normala på hela jorden. Hur får vi ihop det här, Per? Att vi svenskar tror att vi är mitt i World Value Survey, men egentligen är vi längst upp till höger i hörnet. Vad är det som gör att vi lyckas balansera de här 2 föreställningarna i huvudet? Ja, det lyckas man ju inte med, utan då måste man ju förtiga antingen verkligheten eller sin ideologi eller vision. Alla länder har ju en tendens att vilja beskriva sig själv som världens bästa land. Och Sverige gör ju det också naturligtvis, samtidigt som man befinner sig i den här både historiskt och internationella extremhörnet värderingsmässigt sett. En sak som sticker ut för mig, Per, när du, jag vet att du har berättat om socialdemokratin och deras relation till sekulariseringen i Sverige, det är hur otroligt stor roll vissa enskilda individer har haft. Vilket är på ett sätt inspirerande att se att en person kan ha sån betydelse, men det är också lite läskigt att se att vissa enskilda personer har kunnat trycka Sverige åt ett visst håll på ett så otroligt tydligt sätt. Vill du dela lite några av de personerna som har varit tongivande under den här processen som pågick under förra århundradet? Ja, förutom de som är statsministrar som är uppenbara individuella aktörer som har stort inflytande, så tittar jag på 4. Och 2 av dem är kyrkopolitiska och 2 av dem är mera allmänpolitiska. Och de 2 kyrkopolitiska är inte så kända av gemene man, men har format både Svenska kyrkan och därmed även landet väldigt effektivt.
Ganska många känner till Arthur Engberg. Jag tror du själv har varit med på något föredrag som jag har hållit om de här. Kommer du ihåg vem Engberg var? Vagt. Jag tror att det är bättre om du påminner. Lite definition är ju bra. Absolut. Han var ecklesiastikminister i Per Albins regering, men innan dess hade han också bedrivit väldigt starkt, kraftfullt antikristen opinionsbildning, och det var han väldigt stolt över. Han sa att jag är en stolt hedning, och han menade att religionen är en fara för allting och måste därför stoppas på de flesta upptänkliga medel inom demokratins ram. Och han såg att kyrkan kunde vara ett medel att göra det, och det var därför som han instiftade den här frasen Kungliga salighetsverket, att göra om kyrkan helt enkelt till en slags statlig myndighet som administrerar religiösa göromål, och då minskar man kyrkans inflytande. Mot honom stod en präst som heter Harald Hallén, som är väldigt okänd, fast som egentligen fick mer inflytande, därför att när Engberg gick på och var som mest religionsfientlig, då var Harald Hallén lite frommare i tonen, lite vänligare, och folk kunde tycka att ja, men det var en ganska trevlig karl det där. Han blev ordförande i konstitutionsutskottet i 19 år, fick stort inflytande i riksdagen. Men han var lika tydlig med att kyrkan ska inte vara en auktoritet, ska inte ha några andliga religiösa auktoriteter, utan det ska vara en demokratisk sammanslutning som alla andra i samhället, i kommunen och så vidare. Och så egentligen hade de två ganska olika sätt att kommunicera, men väldigt lika mål, och de lyckades på det sättet förändra Svenska kyrkan till att bli en annorlunda kyrka än vad den faktiskt är i alla andra lutherska folkkyrkor, att ha politiker som styr kyrkan istället för biskopar och präster och andra lekmän i kyrkan. Alltså det var två av fyra, och de här ytterligare två personerna som hade en stor påverkan, vilka var de? De andra två är åtminstone den ena väldigt känd, nämligen Alva Myrdal. När jag var liten, då brukar man läsa i tidningarna vem är den mest uppskattade svensken och svenskan. Då brukar Alva Myrdal ligga högst där. Och jag förstod ju aldrig vem Alva Myrdal var, det var en gammal tant. Men hon var aktiv från 30-talet och ända fram egentligen till att hon var Sveriges första kyrkominister, men samtidigt väldigt oengagerad av religionen och tron. Hon försökte bli kristen när hon var i 16 års ålder, men tyckte att hon misslyckades, och sen så vände hon sig väldigt dramatiskt mot tron och agerade på det sättet genom hela livet. Och framförallt så var hon otroligt anti-auktoritär och intresserad av att individens oberoende måste vara det som styr allting. Och på det sättet så influerade skolan och kyrkan och familjepolitiken, som hade ett otroligt starkt genomslag i alla de fält i det svenska samhället där den här dragkampen mellan individ och gemenskap och Gud och auktoriteter äger rum. Så hon är ju förhållandevis välkänd. Den som är mindre känd är Stellan Arvidsson, som flera av er som tittar känner säkert till prästen Christian Brav. Han har utnämnt Stellan Arvidsson till Sveriges främsta politiska makthavare sedan andra världskriget. Och ändå är han ganska okänd. Men han hade en väldigt ledande roll i att flytta skolan från en traditionell syn på kristendomsundervisning och på morgonandakter och på det arv som man hade, till att bli en skola som i mångt och mycket överensstämde med det som han såg som lyckoriket på jorden. Vet du vilket det var? Nej, på jorden. Deutsche Demokratische Republik. Han var ordförande i Vänskapsförbundet i Sverige DDR i många år. Han var väldigt svårt att balansera det här och ändå vara aktiv socialdemokrat, eftersom socialdemokraterna är inte kommunister. De är revisionister, de är marxister, men de vill inte göra revolution. Men till slut så klarar de inte av honom längre, utan förpassade honom ut ur politiken. Men under tiden så hade han ett otroligt stort inflytande i att förändra svensk skolpolitik. Och du har beskrivit något som har pågått under lång tid och haft en enormt stor påverkan i Sverige. På vilket sätt kan man säga att den här typen av tankar fortfarande har momentum? Eller har de avstannat och nu står vi här med det som är kvar? Eller är det här något som fortfarande pågår, menar du, den här sekulariseringen i Sverige? Det är en bra fråga. För Socialdemokraterna styrde i Sverige i 44 år, unikt lång period för ett parti. Och då kunde man tänka sig att när borgarna tog över 1976 under Fälldin, att det skulle komma en motreaktion. Men då var det här tänket, det sekulära tänket också, som hade blivit ett starkt individualistiskt tänk under slutet på 60, början 70. Då hade det satt sig så starkt i alla väggar, rent bokstavligt, och alla institutioner och alla ledande personer, alla var formade i det. Så att de borgerliga regeringarna 76-82, de gjorde egentligen inga större samhällsförändringar.
De kristna försökte protestera, protesterade väldigt starkt mot avskaffandet av kristendomsundervisningen. Men den socialdemokratiska regeringen bestämde att vi kör över den opinionsyttringen, 2,1 miljoner namnunderskrifter. 42% av den röstade befolkningen. Det var en enormt stor opinionsyttring, men man bestämde sig för att köra över den. Och sen känns det som att i mångt och mycket så knäckte det motstånd som kristenheten stod för. KDS startades visserligen, men alla partier hade en tendens att sekulariseras efter att det ledande partiet hade sekulariserat de olika samhällsområdena. Och vi ser ju även idag att det finns ledande kyrkopolitiker eller aspiranter till kyrkopolitiken som är ganska fria med att de inte tror på Gud. Mm. Hur kommer det sig, tror du, att vi fortfarande kan ha den här starka politiska kopplingen till Svenska kyrkan, som på ett sätt, när man tittar på den, känns helt orimlig? Jag tror, skulle man fråga folk på stan, skulle många bara säga varför, att kyrkan borde få bestämma själv helt enkelt och inte vara politiskt kopplad. Men likväl så ser man att den här består. Ja, det är mycket, mycket märkligt. Vi kanske är med i idrottsföreningar och andra organisationer, och det skulle ju vara helt väsensskilt att tänka sig att politiker, partipolitiker, skulle komma in och bestämma i våra organisationer. Men det var ju precis så som Engberg sa på 20-talet, att jag är i alla avseenden en motståndare till en kristna tro, men jag tycker att det är väldigt viktigt att jag därmed också får vara med och bestämma i kyrkan. Och på det spåret så har de fortsatt. Och Stefan Löfven sa ju inför förra kyrkovalet att jag ser inget slut på det här engagemanget, utan vi kommer att finnas med i kyrkopolitiken inom oöverskådlig tid. Så att det är nog deras plan ett tag till. Men då behövs det ju andra krafter också, de som faktiskt vill förkunna det som är kyrkans uppdrag, både i den före detta statskyrkan. Och sådana personer och sådana krafter finns ju, och de är levande och de är varma, och de finns med i processen fram till kyrkovalet. Och de finns naturligtvis i andra kyrkor och samfund också, och de tycker jag att vi kan uppmuntra och stödja. Mm. Och Per, du är ju direktör för Klapphammarinstitutet, som är en tankesmedja. Det vill säga, du jobbar handgripligen med att påverka samhället med opinionsbildning. Vad ser du framöver? Vad är det absolut viktigaste som kristenheten kan göra i Sverige de närmsta, ska vi säga, 3-5 åren? Vilka är de viktigaste områdena för kyrkan att dels värna om, men också aktivt ta över om det går? Nej, men det är ju en enormt stor fråga, och den har många olika förgreningar. Och vi är många olika människor med olika förmågor, olika gåvor, olika kallelser, och vi kan arbeta på olika sätt. Men centrum är väl egentligen det som du sa, vad kan kristenheten göra? Ja, det är att fråga sig, vilken är vår identitet? Politikerna vill att vår identitet och kyrkans identitet ska vara partipolitisk. Men det är inte kyrkans uppdrag, utan kyrkans uppdrag är ju det som Jesus gav kyrkan innan han sände ut lärjungarna, de osäkra, rädda, ofta misslyckade lärjungarna. Men han sände ut dem och sa att här får ni ett uppdrag, det är att gå ut i hela världen och göra alla folk till lärjungar. Döp dem och lär dem allt vad jag har befallt er. Det är kyrkans uppdrag i alla tider, och det är vårt uppdrag även i vår tid. Ja, det är intressant att Sverige uppfattas ju nu som ett land där det uppdraget är väldigt svårt. Är det så svårt, tror du, egentligen att nå ut och att övertyga människor om evangelium? Eller kan det vara så att vi helt enkelt är för rädda för att våga ta konflikten? Att det egentligen kanske på andra sidan konflikten finns väldigt många människor som skulle tacka ja till det kristna budskapet och känna igen sig i sitt behov av syndernas förlåtelse och en relation till Gud? Mm. För det här politiska projektet, det märker man i de statliga utredningarna från slutet på 60-talet och början på 70-talet, att man liksom betraktar att religionen, det är någonting som man höll på med förr, det är ju ingenting som vi håller på med idag. Och det synsättet har ju färgat både familjepolitiken, och det har färgat skolan och även kyrkan då, den dåvarande statskyrkan. Och på så vis har det liksom influerat vårt tänkande. Allt sedan vi växte upp och vi var barn, nästan oavsett när vi är födda från 60-talet och framåt. Så att på något vis måste vi knacka oss själva på axeln och lyssna med ett annat öra. För som Alf Svensson brukar säga, det sitter en liten socialdemokrat på axeln på varje svensk. Och då kanske vi ska lyssna med en annan röst och säga att det Sverige som vi lever i, det kanske inte är det normala lagomlandet, utan det kanske är en ganska extrem syn på människan och hennes relation till Gud och till samhället.
Ja, det låter lite som att du säger att Sverige hade en modern reaktion mot kristendomen och kyrkan. Men Sverige har gått vidare, men vi har fortfarande kvar det här tänket att vi ska förhålla oss till det här moderna sättet att tänka. Medan samhället är postmodernt och postkristet och har gått vidare på flera sätt. Mm. Och juridiken är ju vår vän. Religionsfriheten är ju absolut, även om det nu pågår en slags dragkamp kring får man samlas i kyrkan eller inte. Och skulle man pröva det där i domstol, då kommer det här förbudet mot att samlas i kyrkan inte att hålla. Därför att religionsfriheten är starkt skyddad i svensk grundlag. Och alla har rätt att utöva sin tro, både i det privata men också i det offentliga, på olika sätt. Och också vittna om sin tro och berätta om den för andra och att andra får anamma den tron. Och det går ju i linje med det uppdrag som Jesus gav till kyrkan också. Jag vet att du är med i olika sammanhang där man faktiskt försöker få unga människor intresserade av samhällsfrågor, att apologetik och att argumentera för tron och liknande. Hur får vi unga människor att förstå, dels förstå hur viktiga de här frågorna är, men faktiskt också på ett personligt plan börja brinna för det här och se att det är spännande att kunna bygga ett intellektuellt försvar för tron? Jo, men det handlar väl om att vi som är vuxna vågar vara vuxna, vågar vara förebilder och tro att vi har någonting att komma med. Och att evangeliet som har varit någonting att komma med i 2000 år också är det i vår tid. Det finns ju en försiktighet som lätt smyger sig på. Därför att den här synen att ungdomar ska alltid vara självständiga från vuxna väldigt starkt betonade i läroplanerna från 60-talet. Men egentligen är det ju så att unga söker efter auktoriteter som är trygga, som är mogna, som är ödmjuka och kärleksfulla. Och vi vuxna kan vara sådana auktoriteter. Och då tror jag också att det finns förutsättning att de som är unga vill lyssna. Därför att man söker efter någon i den här tiden som har någonting som håller. Ja, och vi har ju hört under kvällens lopp här att en nyckel är att vi inom ramen för församlingen är tydliga med vad Bibeln säger. Att vi mer eller mindre utbildar människor i bibelkunskap. Därför att det är det som mycket står och faller med. I det arbete som du bedriver, uppfattar du att det finns ett intresse från församlingsledare för den här typen av frågor? Att se till att de kan utrusta sina medlemmar att kunna stå starka i den här typen av frågor? Ja, på ett sätt så gör det ju det. Och samtidigt finns det en osäkerhet bland både samfundsledare och församlingsledare. Därför att det sekulära trycket och det individualistiska trycket även på kyrkan är så starkt så att man famlar lite och vet inte riktigt hur man ska anpassa sig. För ibland så känner man det. Vi kanske anpassar oss och då kommer världen att tycka om oss och då kommer alla komma till kyrkan igen. Men historiskt så är det ju inte så, utan när kyrkan anpassar sig en bit, där exemplet var väldigt tydligt i den dåvarande statskyrkan, att när politikerna fick flytta kyrkan en bit så accepterar man det. Och så flyttar man sig en liten bit till och så flyttar man sig en liten bit till. Och till slut har partipolitiska intressen tagit över allting. Så att även där behövs det ju större frimodighet och större styrka hos de som är kyrkliga företrädare. Och faktiskt veta att det vi har, det håller även i framtiden. Ja, det låter ju som att vi medlemmar behöver be för våra ledare också, att Gud ger dem ryggraden och självsäkerheten att våga stå upp för ett evangelium som vi tror ändå är en styrka i de här diskussionerna. Att det finns någonting att stå på som är fast mark, rent intellektuellt också. Det ligger ju i anslutning till det som Jesus själv ber för lärjungarna. Ni var ju inne på det samtalet nyss, du och Marco. Det här med att vi ska ha enhet, men enheten måste vara grundad i sanning. För annars är det inte Guds enhet. Nej, det är sant. Stort tack för att du var med ikväll. Tack för att du har gjort de här programmen också. Både som medverkare, men även som programledare. Det var roligt. Det funkar ju bra även med dig som programledare här. Du gör det riktigt bra, så att jag får ett samtal. Kul att höra. Du har rätt i din åsikt, Per. Vi ska ta och gå vidare till en sång. Och till sist vill jag bara uppmuntra er som har sett intervjun nu med Per att titta gärna på de här programmen. Både när Per är med och talar om woke och cancel culture. Men även när Per intervjuar Johan Sundén om den långa marschen genom institutionerna. Så det finns mycket spännande material att ta in där. Tack. Välkomna tillbaka. Marco, det känns som att en röd tråd genom samtalen den här kvällen handlar om mod. Och någonstans att våga vara trygg nog i att evangeliet har svaren. Mm.
Och när jag hör de här olika företrädarna uttala sig, vi återkommer till exempel också till att kyrkan behöver det här modet och i förlängningen församlingsledarna behöver modet. Du har ju stått i ledningen för en församling som en av pastorerna i Södermalmskyrkan till exempel. Hur tror du man tänker som pastor i Sverige idag när man möter den här typen av utmaningar? Vad är det som går genom ens huvud? Vad är det som så att säga styr hur man agerar? Jag tror att det väldigt mycket handlar om vilken kultur du har i din kyrka och ditt sammanhang. Jag som är i Södermalmskyrkan, det här var under trosrörelsen. Det som attraherade folket till Södermalmskyrkan och Livets Ord, det var ju frimodigheten. Folk kom ju dit för att man var frimodig och förväntade sig det. Så det var ju väldigt tacksamt att vara frimodig. Jag vill bara ta ett exempel. Jag var ju ungdomspastor under en lång tid. Och vad jag gjorde, tror jag, nycklarna till i ungdomsarbetet. Vi gick från ett 50-tal ungdomar till var över 200 på väldigt kort tid. Vi fick jättemycket ungdomar som kom och blev kristna. Framförallt gymnasieelever. Det var att jag tog alla jobbiga ämnen. Och så hade vi vad jag kallar för utbildningsdagar. Och då talade vi om alla jobbiga ämnen som visste att de skulle möta. Evolution, aborter, Israel, you name it. Vi tog och så pratade vi igenom de här ämnena. Och ungdomarna fick väldigt bra argument och så började de prata med på skolan och så plötsligt så allt det här klassen tyckte då, de insåg de att men det är inte jag som tycker utan jag har blivit matad och jag har fått bara one-liners. Det är inte så mycket grund när någon kom ett motargument, va? Och när de då fick motargument, deras klasskompisar då plötsligt blev de jätteosäkra och tyckte att våra ungdomar var väldigt kunniga. Och när de då började prata om sin tro så blev de väldigt attraherade och kom till kyrkan. Och vi fick se, jag vet inte, 150 ungdomar kom till tro kanske på 3 år och liknande. Ja, för det låter inte, de där ämnena låter inte som ämnen som gör att någon kommer till tro på ett sätt. Men det du säger är att det på något sätt undanröjde en massa tvivel. Ja, det gjorde det. Och det skakade mångas värld att de hade inte så mycket på fötterna utan man följde liksom flocken bara. Så det här upplevde jag var nyckel faktiskt till tillväxten som vi hade i vårt ungdomsarbete. Och att ta de här känsliga samhällsämnena som faktiskt Stefan var inne lite grann på att vi måste börja i verkligheten och sen kommer vi upp till Guds ord. Och så har det funkat. Men tillbaka till frågan kring det här med mod. Jag tror att är man kanske i ett sammanhang, en kultur av kyrka där man inte vågar prata om de här sakerna så blir det ju svårt sen att ta de här konfrontationerna. Alltså du hamnar i bakvattnet. Det blir en väldigt, väldigt svår situation och du kanske också har en uppbyggnad av kyrkan där det är äldstebröder som då har väldigt mycket makt kanske eller styrelse så att du som pastor kan lätt bli kickad va? Om du liksom drar upp för heta ämnen och det blir spänningar. Och det sitter kanske de människor som inte tycker som du som sitter på maktpositioner och ingifta med andra sitter på maktpositioner. Så att det finns liksom en kyrkopolitisk kontext som kan vara svår. Va? Men jag tror att vi måste ta det här striden. Ja, det låter lite som att man nästan kan tänka sig den här typen av tankar som ogräs. Och om man inte tar i det tidigt nog så växer det och sprider sig och till slut så blir man sårbar som kyrka därför att de här tankarna får sånt fotfäste i församlingen. Precis. Jesus sa ju det att den här liknelsen att en man sådde säd i sin åker och medan han sov så kom fienden och sådde ogräs bland den äkta säden och så växte de upp parallellt och han blev som förvånad, han vaknade. Och jag tror att det är många kyrkor idag att vi har haft 20-25 år av det sökarvänliga då vi har tonat ner allt stötande och får oss att komma till kyrkan och man har frontförkortat och man prickar bara Jesus och allt annat som man lagt undan både av budskap, kristna ställningstaganden, kyrkouttryck och så vidare. Så vi har sovit i 20-25 år och nu när vi vaknar så upplever att kyrkan är full av ogräs. Va? Det är massor med tankar som vi inte hade för 25 år sedan nu som skapar inre spänningar. Men går det inte att säga ändå att går det inte att behålla någonting av så att säga, etosen bakom det sökarvänliga, att man ändå vill göra det lätt för folk, men att man fortfarande, alltså i uttrycket, men att man fortfarande är klassiskt
kristen i sin trosförkunnelse och i sina trossatser? Eller går de två inte att förena, tror du egentligen? Jag tror att problemet med sökarvänliga, det är ju att du sätter ju inte Bibeln och Jesus och den heliga ande i centrum. Utan du sätter ju människan som ska komma till kyrkan i centrum. Han ska få bestämma hur vi ska ha kyrkan. Det är att sätta vagnen framför hästen, tycker jag. Utan vi måste ju börja med Gud. Sen så kan det finnas, så att säga, en viss, vad ska jag säga, anpassning eller liksom metoder och så vidare som gör att det är för lättare för människor att komma till Gud. Men fokuset måste ju vara Gud. Och att vi inte skäms för evangelium. För jag tycker i det här finns någon form av också, man skäms lite för evangelium. Va? Mm. Så att det här tror jag har varit ett problem. Jag träffade en samfundsledare en gång och så sa att vi måste prata om äktenskap och sexualiteten. Och också gränsdragningen, vad som är en klassisk kristet äktenskap. Annars kommer vi få människor i kyrkan som vill ha samkönade äktenskap i frikyrkan också då. Och han var väldigt tyst. Va? Jag sa att inte att vi ska fördöma människor, det tror jag inte på. Jag tror inte liksom att det kommer ändra människors livsstil, utan det är Kristus som gör det. När man får möta Kristus. Men vi har en hel generation av ungdomar. Om inte vi talar om de här frågorna, så kommer, när de går i skolan och de är i världen, mata dem, rent sagt hjärntvätta dem, att ha en tankar som är totalt tvärt emot Bibelns budskap. Och det kommer bli en konflikt, och de här är de som kommer vara ledare 10, 20, 30 år i framtiden. Och då kommer de förändra kyrkan inifrån. Va? Mm. Så att jag vet inte om han tyckte att man skulle fortsätta sova då istället inte. Va? Men vi ser lite grann de här spänningarna i vissa samfund idag. Ja, vi ska snart släppa in nästa gäst. Mm. Från Världen idag faktiskt. Mm. Men när du säger det, så vill jag bara ställa en sista fråga innan vi släpper in Lars därifrån. Och det är just, vad är risken att kyrkan bara till slut identifieras med att man är mot saker? För jag uppfattar att många kristna är väldigt trötta på det här, att alltid vara mot. Därför samhället pressar på och vill liksom riva ner. Och då är kyrkan den här liksom saltet i förruttnelsen. Men jag hade en kompis en gång som jobbade som vd, och han sa att det tråkigaste med hans jobb var att han var tvungen att säga nej. Mm. Till 9 av 10 projekt hela tiden. Mm. Han hade en massa idéer. Han var tvungen att säga nej. Och till slut så vill han inte jobba kvar. För att han var så trött på att säga nej. Vad finns det för risk för att kyrkan blir en organisation som hela tiden är tvungen att säga nej till resten av samhället? Att vara den här vettiga rösten när alla andra är helt galna. Mm. Jag tror att om du tittar på det judiska folket till exempel. Så har ju de har varit separatistiska. De har hållit sig till sin religion och varit väldigt kompromisslösa. Och fått lite förföljelse. Vi ser både i Gamla testamentet, men vi ser också i historien hur de har stått fast och fått lite förföljelse. Men de finns kvar. För att de har vågat ha sin särart. Ska kyrkan vara kvar, så måste vi våga ha vår särart. Vi måste kanske i vissa tider måste vi säga ett starkare nej. Och det här nejet kanske då banar vägen för att längre fram att det inte är lika svårt att kunna säga nej. Ja, men tar vi 150 år tillbaka, så behöver det inte vara så starkt nej. Va? Utan det var samhället i harmoni. Va? Idag behöver vi ett väldigt starkt nej. Mm. Så att där är liksom frågan, vad sätter du först? Är det ditt jag? Eller är det Kristus? Och jag tror att det som är trött på att säga nej är för att, ja, men jag då? Jag vill ha bekvämt, jag vill ha vänner, jag vill inte lida förföljelse och så vidare. Att det är inte Kristus som är i centrum då. Det är inte bekvämt att vara kristen. Det är ett lidande. Och vi måste omfamna det naturliga livet för oss kristna. Annars kan vi inte längre kalla oss för lärjungar, sa Jesus. Ja, det är bra. Och i den här Hotspot-serien så har ju ni haft en partner i Världen idag. Mm. Och nu vet jag att vi har Lars Magnusson med oss på tråden. Och beskriv lite, hur har den här relationen kommit till stånd? Var det du som hörde av dig till Världen idag? Eller? Nej, alltså, jag har haft lite kontakt med Lars Magnusson. Jag då och då bara ringt och pratat sådär en gång i halvåret liknande. Och jag kläckte idén till honom att man borde ha ett samhällsprogram som de kör då med tv. Att de inte bara har tryckt media, utan även de kör då tv-media. Och då sa jag att jag föreslår att ni har ett sånt här program. Skulle passa er profil. Mm.
Och då sa han, men då ska du vara den, sa han. Jag sa, nej, det finns människor som är mycket bättre än jag på det här. Och jag tror att tredje gången jag kom förslaget, va, då kapitulerade jag. Okej, då gör jag ett försök då. Så att det här har vuxit fram kanske under 1,5 års tid, eller 2 års tid kanske, mellan mig och Lars då. Ja, men vi kollar om vi får med oss Lars här på länk. Lars, kan du höra oss? Jag hör er, starkt varm. Välkommen till Sverige Live, Lars. Tack så mycket. Var i Sverige sitter du någonstans? Vi är i Huskvarna. Så det är i Huskvarna? I centrum av Sverige kan man säga, Jönköping som är centrum. Starkt varm. Härligt. Och vi hörde ju här att du var en av personerna som såg till att både att det här blev av, men också att Marco var den som blev programledare. Ja, precis. Vi har ju haft spännande samtal, jag och Marco, över tid här. Vi träffas i olika sammanhang och Marco har ju en profetisk blick verkligen, och så inspirerande att lyssna på, och har så mycket i sig av både tro och helgande och en profetisk förståelse av samhället och utmaningar vad vi behöver göra i kristenheten. Så att man kan säga så här att det blev så att vi, som jag kom ihåg det som ett samtal på telefon, när jag kände att ja, men när vi gör tv då ska du vara programledare, typ så. Så att det var väldigt naturligt, och sen så precis som sagt var Marco kom med idén med det här med hotspot och att göra de här spännande samhällsanalyserna eller samtalen kring utmaningar i samhället. Så såg jag ju framför mig en 5-10 program typ så, men det har ju växt på. Precis. Och då har det ändå bara gått ett halvår. Mycket av det som vi har pratat om ikväll med de olika personerna som har varit med och figurerat i programmen är ju områden där en kristen tidning kan spela en väldigt viktig roll. Hur ser du egentligen på världen idags roll? Dels att staga upp det här, den här undervisningen och den här informationen i församlingen, men också att vara en tydlig röst till resten av samhället i någon form av profetisk kapacitet. Hur tänker ni om det själva på världen idag? Du sammanfattar det mycket bra, tycker jag verkligen. Och det är precis som sagt, vi vill ju, jag upplever att vi har två huvudkallelser, kan man väl säga, två spår. Dels att betjäna Kristi kropp, betjäna kristenheten, och då, och genom att vara då en profetisk röst in i kristenheten med tydliga bibliska värderingar på olika plan och beröra olika ämnen. Så att det, vi vill betjäna och vara pastorns bästa vän, brukar jag säga. Det är inte hunden som ska vara pastorns bästa vän, det är världen idag som ska vara pastorns bästa vän. Så, och genom att betjäna helt enkelt. Och därför tycker jag det här med hotspot-programmen då har ju verkligen tagit det här till en ny nivå verkligen då, och där vi har kunnat ge ännu mer djuplodande profetisk vägledning, kan man väl säga, i olika utmanande ämnen, men ändå paketerat på ett sätt som gör att fler kan ta till sig det. Så det är väldigt spännande. Och sen också då, också beröra samhället, alltså vara en profetisk röst in i samhället, att vara en kristen opinionsbildande röst då, och driva då en tydlig kristen världsåskådning för att påverka övriga samhället, att inte bara överleva, inte bara liksom, vi får också finnas liksom här i vår lilla bur eller vad vi nu håller till, om man säger då, eller, utan att vi tror ju att evangeliet har möjlighet och potential och skall genomsyra hela samhällslivet och har lösningar helt enkelt för att bygga ett samhälle som håller som håller ihop och som människor kan bygga sina liv på ett bra sätt. Va? Och jag inbillar mig, Lars, att du är ute och möter mycket folk i din roll på världen idag. Vad får du för signaler från kristenheten? Finns det någon rörelse åt det ena eller andra hållet? Vi har pratat mycket om behovet av mod och en andlig självsäkerhet i församlingen i Sverige. Ser du någonting hända där? Ja, precis. Nu var det ju ett år sedan vi var ute senast. Nej, men då coronan har ju satt stopp. Han är ju ständigt ute och träffar då, vad ska jag säga, församlingar och kristna eller då på konferenser etc. Och man kan säga så att det går åt olika håll, kan man nog säga så. Man kan se en avkristning då
inre sekularisering och avkristning som pågår, som är bedrövande och då att se och följa. Samtidigt som man också kan se en rörelse av det motsatta, också där en hunger efter att komma närmare Gud, lära känna honom, och där då vi möter många av våra prenumeranter, de tycker ju om det vi gör, och de tycker att, jag hör ju många som säger då, att de tycker att det blir bättre och bättre, och att utifrån det här att vi är en utrustande funktion då som vi håller på med utifrån det här, och fördjupande ämnen och försöka hålla en linje liksom då som är tydlig så då, va? Utifrån ett bibliskt perspektiv. Och det, så man kan säga så här att det är både positiva trender som man kan se och en negativ, så att säga. Så det går parallellt då i det fallet. Ja, spännande. Ja, det är väldigt roligt i alla fall att se den fina feedback som har kommit. Och framförallt när vi pratar om det sista programmet här om Muslimska brödraskapet, som hade nästan 8000 visningar. På vilket sätt kan ni använda tidningen för att, så att säga, få de här programmen att så att säga, ge synergier och stötta varandra? Har ni några nya idéer om exempelvis andra områden man skulle kunna bevaka i framtida program? Absolut, det finns ju hur mycket som helst egentligen att gå vidare med då, för att det är ju som sagt vad evangeliet och Guds rike har ju ett anspråk som berör varje del av samhällslivet. Va? Vi citerar en gammal holländsk teolog och reformator från 1800-talet, Abraham Kuyper. Han uttryckte sig så att det finns inte en inch i hela universum som inte Gud säger det mitt. Och det tror jag att det är den förhållningssätt vi ska ha som Guds församling, att det finns ett gudsrike svar, va? Rakt in i varje situation i livet och varje samhällsområde. Det finns ingenting som inte tillhör Gud, va? Och som han är intresserad av att reformera och upprätta. Så jag tänker mig att vi kan låta Marco köra på några tal till och med varje lördag med intervjuer och helt enkelt det är, så det finns mycket kvar att göra, så kan man absolut säga det. Va? Ja, men spännande. Och vi som Guds församling, vi har vår bästa tid framför oss. Va? Om vi bara följer Herren och utför det helt enkelt. Så. Yes, Lars, tack så jättemycket för att du var med och berättade lite om Världen Idags roll här. Och jag tror att vi även nu kommer att få någon form av mer information här efter att du har lagt på från Världen Idag. Men tack för att du var med, Lars. Tack så mycket. Hej, jag heter Johanna Köllefors och jag jobbar på tidningen Världen Idag. Världen Idag, det är en kristen dagstidning som kommer ut 4 dagar i veckan. Du kan läsa den i papper, men du kan också läsa den digitalt. Nu kan du prova en månad gratis. Då går du in på prova.valdenidag.se. Välkomna tillbaka. Marco, den här kanalen som vi är just nu, Vision Sverige, har ju varit en viktig del i det faktum att vi har kunnat komma ut med all den här kunskapen, information och liknande. Och jag vet att vi har ju nu möjlighet att få prata också med Gaudat Mitrius som är på telefon här. Hur har den relationen funkat? Har du känt Gaudat länge? Jag har känt Gaudat i, är det 2,5 till 3 år? Första gången jag kom i kontakt med honom, då var jag på Skansen faktiskt, så ringde han och sa: vill du komma till Drammen i Norge och spela in ett program typ i övermorgon? Jag bara, okej, jag ska bara ringa min fru först, kolla med henne, och sa ja, visst, också bara, så var det typ, eller några dagen efter till och med. Så åkte jag dit och jag tog hand om mig och jag spelade in program och vi har haft kontakt sedan dess då. Så jag, precis som jag föreslog för Lars, så föreslog jag för Gaudat samma sak då. Och sen blev det då att Världen Idag och Vision Sverige började jobba ihop och producera de här programmen tillsammans. Vilket är också en ganska naturlig koppling med de här två mediebolagen då. Ja, och Gaudat, vi har ju dig med oss på länk. Hör du oss, Gaudat? Ja, jag hör det då. Du är ju ett välkänt ansikte för den som tittar på Vision Sverige återkommande. Och jag antar att du tar det här samtalet från Norge, eller? Ja, jag sitter i Norge och följer med i Sverige varje dag.
Så det är på grund av corona jag vill gärna komma tillbaka till Sverige snart. Men det har varit nästan ett år sedan jag varit i Sverige, så jag gläder mig till att vi kunde komma igen till Sverige. Ja, jag hoppas att det blir snart. Jag tror att vi alla känner att det vore roligt om vi gick och se snart. Och Gauda, du har ju kunnat följa produktionen av de här programmen. Du har varit med ända från början. Vad är din reflektion när du ser hur utfallet har blivit av Hotspot-serien? Jag syns att det har varit väldigt, väldigt bra utveckling. Alltså, vi är väldigt upptatt av att laga en grassroot-program som är live-sändning, dela vittnesbörd. Så vi har vår huvudfokus i sista tre år var den som du sitter nu, det är Sverige Live hver kveld. Men vi fant ut, det er også en behov for et program som tar en del saker som er litt mer filosofisk, som berører samfunnet, som ikke bare er en vitnesbyrd om Jesus, men litt mer dybde av hvordan samfunnet bygger seg, hva alle de store utfordringer som vi treffer. Og da når Marco kom med det forslaget han har, jeg tente med en gang på idé, fordi at jeg visste at dette kan være en stor velsignelse for hele Sverige. Ikke bare på en gang i uke, men det kan være også en bibliotek, at vi bygger en bibliotek til å diskutere sånne type evner, så menigheter og skoler og bibelskoler kan bruke dette videre på en annen sammenheng. Også det var veldig bra når vi også fant ut at verden i dag er interessert å være en partner med oss, så vi bare kjørte på. Vi håper at dette fortsetter for lenge og ta mer og mer topics som kanskje er veldig vanskelig å ta det i vanlig vekkelsemøte eller vanlig kveldssending som vi sitter i dag. För det finns inte så många forum där man kan prata om såna här frågor som ändå församlingen behöver prata om. Det finns många gudstjänster och det finns många bönemöten, men det kanske inte finns så många områden där man kan diskutera den här typen av frågor inom kyrkan, eller hur? Ja, det finns hundravis av gudstjänster varje söndag och hundravis av bönemöten, och de är alla viktiga och nödvändiga för Guds folk. Men sånne type topic som Marco diskuterer dybde med en viktig fagfolk som berører kristenheten i dag er veldig, veldig viktig. Og bare ta for eksempel det program som var i helgen om det muslimsbrorskap og hva er bakgrunnen og hvordan de utvikler seg i Sverige. Sånn. Det er veldig sjelden at sånne type topic blir diskutert inni en vanlig kristensetting. Og jeg tror Jeg har veldig sterkt tro at med det vi gjør, det vi Marco gjør nå, vi bare bryter ny mark, og vi bare diskuterer sånne type topic, sånne type evner, at det kan være en stor velsignelse for menighet, for kristenheten. Og hvis ikke vi gjør det, da vi får enda større problemer nede down the road. Och en sista fråga, Gauda, att vi nämnde ju här att de här programmen även sänds i Norge. Hur är intresset i Norge för programmen? Känns de relevant även för en norsk publik? Eller känns det fortfarande lite främmande med tanke på att de utgår från en svensk kontext och verklighet? Jag tror det är lite allt för tidigt att döma. Det har varit bara en eller två månader. Och det tar lite tid för att se på program hur det utvecklar sig. Jag tror norrmän är väldigt intresserade att höra, speciellt om det är internationellt ämne som 68-bevegelse och sekularism och alla de tingene. Men det tar lite tid till att få en tydlig tillbakemelding. Men det som är väldigt intressant är att allt som sker i Sverige, det också går in i Norge 5-10 år senare. Så på en måte det som diskuteres, de problemstillinger som er i Sverige, vi har det i Norge, men vi er litt bak dere litt grann. Så jeg håper med å ha hotspot nå i Norge en gang i uke med reprise, at det også gir en nordmenn en litt mer øye for fremtiden og hvordan kan vi se på de sakene litt mer grundig. Og også vi håper at vi kan utvikle en parallell program som kanskje lærer fra Hotspot og diskutere de norske temaer som er parallelt med de svenske temaer i Norge.
Jättespännande. Gauda, tack så jättemycket. Dels för att ni producerar de här programmen som jag tror är en väldigt stor glädje för, och nytta för kristenheten. Och tack också för att du var med oss ikväll och medverkade. Tusen tack. För jag bara sluta ville bara tacka Marco, för det är Marco som var drivkraft och hjärte bak detta. Och tack också världen idag att det är fantastiskt samarbete vi gör tillsammans. Och jag tror att många folk sätter väldigt pris på det programmet. Och vi ber för Guds välsignelse över detta arbete vidare i Jesu namn. Amen. Tack. Marco, det är många väldigt positiva utsagor här. Hade du trott att det skulle kunna bli dels ett sånt här digert material av det som började som ändå en liten tanke? Nej, det hade jag faktiskt inte. Jag vet inte vad jag föreställde mig när jag föreslog då för både Gaudat och Lars Magnusson på Världen idag vad det skulle bli av det här egentligen. Sen som sagt så satt jag och skrev ner massor med tankar på ett papper, men jag trodde aldrig att vi skulle få ett sånt genomslag som faktiskt har fått med de här programmen. Både fantastiskt duktiga gäster framför allt och sån stor publik som har tittat på programmen. Och det här, vi kan ju bara räkna på YouTube, det är det vi kan räkna. Hur många som tittar på de här TV-programmen då i Vision Sverige och i Vision Norge, det vet vi ju inte. Men jag tror att det är ju bra mycket mer människor som tittar på de här programmen via TV än via YouTube. Absolut. Det var lite roligt. Jag läste här i kommentarsfältet på Facebook. Nu skriver Elvira, nu finns det inte mycket tid kvar för bön, sa hon. Så att, jag tror vi kanske ska ta chansen här att titta igenom också lite vad folk har skrivit. Ja. Och så, vi har Lucy som är med och skriver många positiva emojis här. Gun och Kuso ger hjärtan och Maria även hon då gör hjärtan här. Elvira skriver, be för mig att Jesus öppnar rätt dörr i min andliga kamp. Tack, absolut, ska vi be om Elvira. Sen så säger Marsha att be för en god vän till mig som behöver ett mirakulöst ingripande i en relation till en släkting. Hon behöver också ett andligt sunt självförtroende. Ja, det är intressant, det är egentligen det vi har pratat om hela kvällen här. Ett andligt sunt självförtroende. Och Melinda säger, Jesus, tusen tack för allt. Och hon vill ha hjälp med bön för mobbing som hon upplever. Sen har vi även Öystein som ber om hjälp här med lite längre bönämne. Vi har, ska se här. Miriam skriver att vi ber er bröder om ni kunde be för hennes väninna på TV som har svår MS och är i princip helt förlamad. Här ska vi se. Britt tackar för en intressant kväll. Maggan är också med och skriver positivt här. Christian skriver tack för ett jättebra program. Christian Wendersten. Sen så har vi här fler personer. Lilly skriver, välkommen till Sverige Gaudat. Ja, så jag hoppas att Gaudat att du kommer kunna komma över snart. Och att corona blåser över. Stefan skriver att det är ett välsignat program och sätter ett hjärta. Och Stefan skriver även då, be för min son, Gud vet. Så vi har ju ett antal personer här som har uttryckt ett behov. Och vi tror ju att Gud hör. Absolut. Och att Gud ser och att Gud kan. Vi erfar det att Gud hör. Ja. Så att, självklart vill vi be för er som har hört av er. Marco, vill du be för dem som har varit med och skrivit här i kommentarsfältet? Ska man komma ihåg alla? Men jag kan ju ta några. Jag tror att Gud kommer ihåg och du ber utifrån det som du har. Tack himmelske Fader att vi får komma inför dig, Fader. Gud, vi tackar dig att människor som har behov, människor som kämpar, kan lägga sina bönämnen inför TV här, därför vi fler tillsammans får komma samman och lyfta upp de här sakerna inför dig, Gud. Och vi tackar dig att du är en god Gud. Det är vad vi har fått erfara, att du hör människor i deras kamp, i deras nöd, i deras lidanden, Fader Gud, deras förtvivlan, Herre. När de känner att de inte klarar av situationen så griper du in, Fader, för du är en god Gud. Och jag ber för den här sonen, far, som är mobbad, Herre. Jag ber att han ska få bli fri från mobbing, Herre. Jag ber för den här personen som behövde öppna dörrar, Herre.
att du öppnar dörrar för den här kvinnan, Herre, som behöver din favör över sitt liv, Herre. Jag ber att hon ska få erfara att Guds hand är över henne, Gud. Att Gud vänder sitt ansikte till henne och att det lyser över henne, Herre. Att Guds kärlek bara får gripa in i situationen, Herre. Jag ber för de som är sjuka, Herre, att läkedom kommer till deras kroppar, Herre. MS, kvinnan som hade MS, Herre. Vi tackar att ingenting är omöjligt för Gud, Herre. Vi har hört om människor som har suttit i rullstol som faktiskt har rest upp och gått för oss. Men personligen känner och varit med om de här miraklerna har skett. Även om de är ovanliga här så sker de ibland. Och de är obeskrivliga. Läkare kan inte säga annat än ett mirakel, Herre. Och så jag ber för den här MS-sjuka kvinnan, Herre, att hon ska få uppleva ett mirakel från Jesus Kristus. Han som spottade på marken, gjorde en deg och la på den blindes ögon. Och hans ögon öppnades så han kunde se, Herre. Tack att Jesus, samma Jesus, kan röra vid den här kvinnan, Herre. Och bota hennes MS, Herre. Och hon kan få uppleva att hon slipper att lida, Herre, av dessa smärtor, Herre, och dessa begränsningar i kroppen, Jesus. Jag bara ber för alla som har problem med ekonomin, Herre, att du ska välsigna dem, Herre. Att de kan betala sina räkningar, Herre. Tackar dig för det, Jesus. Frid över alla som har lyssnat ikväll, Herre. Alla som sitter just nu framför sin skärm, Herre. Att din frid och nåd kommer över dem, Jesus. Dra dem nära dig, Herre, och välsigna deras liv, Herre. I Jesu namn. Jag vill också be en bön för dig som har tittat på det här programmet och som har upplevt att det här kallar fram någonting inom det. Någonting växt till liv, en vilja att stå upp för evangeliet på ett nytt sätt. En vilja att ta ut det budskapet om Jesus och samtidigt också att aktivt motverka många av de här tankeströmningarna som finns i samhället som egentligen river ner mycket av det goda som Gud har för Sverige och för oss. Så jag vill välsigna dig som sitter just nu och som upplever här på insidan att någonting så här, kommer till liv inom dig. Jag ber om Guds välsignelse över dig just nu. Jag ber också att du, helige Ande, fortsätter och låter det här växa till och att du hittar vägar för människor att få utlopp för det de känner. Vare sig du är ung eller gammal person så är min bön att du skulle få en möjlighet att ge ut det som du har på insidan. Den här längtan efter att få dels stå för evangelium och stå för Jesus i din kanske närmsta krets och runt omkring, men också att få vara en del av det som händer i Sverige. Det är en sak att vi pekar på de problem som finns, men vi vet ju också att Gud är en Gud med en lösning. Att han har en plan för Sverige, han har en väg för Sverige. Både för kyrkan i Sverige, men även för dig individuellt. Och jag skulle be att alla ni som har tittat, att det får vara precis som det står i Jakobs brev, att vi inte är som de som ser sig i spegeln och sen går därifrån och glömmer hur vi såg ut. Utan att du skulle få vara en person som rannsakar dig efter ett sånt här program och ser hur du kan få bidra, hur du kan vara en del att stå upp för evangeliet, stå upp för Jesus Kristus i Sverige, runt omkring dig och i förlängningen också, kanske för hela din stad och liknande. Och tänk om det är så att det finns människor som tittar ikväll och tittar på det här programmet som är inspelat sen, som upplever att Gud talar till dig och talar till andra om vad ni kan göra konkret. Vilka steg ni kan ta, vad ni kan starta. Om ni kanske kan starta en liten studiegrupp för att gå igenom de här programmen med andra kristna. Just för att skapa en medvetenhet om de här frågorna. Så Guds välsignelse till dig i det. Och jag ber att det här gensvaret som de av er kanske känner, att det skulle få mötas också med Guds kraft i det, så att det får blomma ut och bli någonting bra. Ber att de här idéerna får falla i god jord i ditt hjärta, både ikväll och framöver, i Jesu namn. Amen. Ja, Marco, hur avslutar man sån här kväll? Ja, jag tycker det har varit väldigt trevligt ikväll och fantastiskt att lyssna på de här gästerna. De har varit så skarpa i sina formuleringar och vilken bredd och också mycket duktiga människor det faktiskt finns i kristenheten i Sverige, måste jag säga.
Fantastiska människor. För kristna människor. Otrolig resurs. Vad kan vi förvänta oss framöver inom iHotspot? Jag vet ju att du har ständiga kontakter med nya gäster, nya program och områden att prata om. Vad kommer härnäst? Just nu är vi i en serie om islam som varit jättebra. Vi har haft första programmet om vad du behöver veta om islam och en kristen väckelse bland islam. Och nu i lördags hade vi då om muslimska brödskapet. Och vi kommer fortsätta med två program till kring muslimska brödskapet och hur de etablerat sig i Sverige. Sen kommer vi ha en serie på fyra program om multikulturalismen, det multikulturella samhället. Vi kommer tala om migration, vi kommer tala om vad kyrkan kan göra ett multikulturellt samhälle. Vi kommer ha Per Brinkemo också hela Fors och tala om klan- och hederskultur. Så det kommer bli väldigt intressanta program. Sen så kommer vi ha fyra program, förhoppningsvis, jag har inte riktigt fått svar från alla, om faktiskt det geopolitiska läget. Vi kommer tala om var Ryssland är på väg, vart Kina är på väg. Vi kommer tala om säkerhetsläget kring Östersjön. Vi kommer ha hit en generallöjtnant, förhoppningsvis om han blir frisk. Vi kommer tala om hur relationen till Ryssland och det militära läget. Och sen så kommer vi avsluta terminen då, den här terminen med att prata om relationen mellan Ryssland, Kina och USA. Och vad håller vi på att se i de här spänningarna med de här tre länderna? Vad kommer formas fram framöver? Så allt det här material som vi kommer få ta del av innan sommaren? Ja, precis. Fantastiskt. Precis, och så har vi två program till om konservatismen också. Bland annat den medkännande konservatismen, ett program som jag spelar med Ronny Bergen som jag tycker är ett väldigt bra program. Och precis som du talade om tidigare här, människor som är mer kännande och sen har vi de som står för objektiva. Men det fångas väldigt mycket i det medkännande konservatismen, att både ha de här ramarna. Och känslan för svaga grupper, hur vi kan hjälpa dem och lyfta dem då. Så det kommer vi också ha då. Sen tar vi en paus för sommaren. Så kommer vi tillbaks till hösten och då kommer vi tala om utbildningsväsendet. Bland annat vi kommer tala om sexuella revolutionen. En serie på fyra program, manligt, kvinnligt. Lite andra ämnen, vi kanske kommer tala lite grann om skuggsamhället i Sverige. Marco, du får sista ordet ikväll. Jag tänker på de som har tittat och som har fått en liten känsla för, man kanske inte har sett alla hotspot-avsnitt, men nu har man fått en känsla för vilka som medverkar. Vad vill du egentligen skicka med de som har tittat ikväll? Hur ska de tänka? Alltså utifrån, vi har pratat om mod, vi har pratat om en andlig självsäkerhet, vi har pratat om kunskap om Bibeln och liknande. Om du liksom skickar med, gör ett medskick till de som tittar, vad vill du lämna dem med för kvällen? Nej, men jag tycker att vi lever ett kunskapssamhälle och vi behöver, som kristna behöver vi inte bara lära känna Gud, vi behöver också skaffa oss kunskap. Att idag lever vi ett samhälle där man ger människor bröd och skådespel och så styr man åt ett visst håll, va? Precis som under romarriket och brödet är bidrag och att man har ekonomiskt någorlunda gott ställt och skådespelet är Let's Dance och Sveriges Mästerkock och vad det är. Och så den söver människorna och så sker det tendenser i samhället som kanske vi kommande generationer, till och med vår generation, kommer att få lida väldigt mycket av. Va? Så jag tror att här gäller att liksom leva i en vakenhet över vår tid och be för vårt land, men också våga att konfrontera saker och ting omkring sig. Faktiskt. Jag bara tar ett kort exempel när vi avslutar. Så en av våra döttrar gick på dagis och där hade de yoga. Och jag kände till det vad yoga är för någonting. Så jag konfronterade skolledningen, då, eller dagisledningen kring det här och förklarade vad det är för någonting och så vidare. Och jag sa, men då kan hon vad vi ser om då, göra någonting annat med de andra har yoga. Och efter det så hade de bara yoga en enda gång till och sen så slutade hela dagiset med yoga efter det. Och jag har haft några sådana här tillfällen på olika skolor när mina barn har gått. Där faktiskt utifrån kunskap har haft konfrontation med rektor och lärare och sett att det här är ett felaktigt inflytande. Det här är manipulation av våra elever, det här är indoktrinering. Och de har slutat med det efter det, därför att jag vågade ta den här fighten. Och så bröts någonting över hela skolan faktiskt. Fantastiskt. Vi kan förändra. Ja, hörni, vi slutar på en hoppfull not här med insikten att vi som kristna kan påverka åt rätt håll. Men vi måste också veta vad vi tror på och vad Bibeln säger om det här. Så vi är jätteglada att ni var med oss ikväll. Stort tack och Gud välsigne er alla.